Sundets pärla. Så säger de här, och när vi ser den där bilden förstår vi vad de menar. Välkomna till Helsingborg och allsvensk fotboll mellan hemmalaget Helsingborgs IF och IFK Göteborg. HIF med klar känning neråt i tabellen. Kvalplatsen är farligt nära klubben. Medan IFK Göteborg i händelse av en trea börjar möjligen sniffa på chansen att få topplacering i allsvenska fotbollen. Bästa gräset i Sverige när det gäller allsvensk fotboll är här på Olympia där vi är. Förra gången var de i Göteborg, då vann IFK med klar marginal. Här kommer Lasse! Vi är tillbaka! Och en variant kan ha idé. Bort till Ville, det är 2-0! Kallet Barfält! Och vad gör han nu? Jo, han gör mål igen. Benjamin Nygren. Han är 17 år. Blåvitt kör över HIF faktiskt. Ja, vi är så nära att vi kan gå in och lira lite fotboll själva till och med, även om det nog är just Alexander Axén som får syssla mest med det. Välkommen till studion, Alec. Och välkommen också Olof Lund, Helsingborg, IFK Göteborg. Ja, fokus hamnar ju lite på HIF tycker jag, som ju kämpar om att haka av de andra lagen som vill dra ner dem i den riktiga bottenstriden. Och det är ju tufft för Henrik Larsson, lite frågetecken efter en svag sommar. Jag är spänd på IFK Göteborgs anfallsspel igen. Man har fått in två kanonspelare i Sana och Ayers, så att... Hur kommer den här matchen bli? Ja, jag tror att Blåvitt är lite favoriter faktiskt. Ytterligare två matcher idag. Östersund åker till Borås för att möta Elfsborg. Djurgården mot AFC, topp mot botten. Ja, Djurgården har ju med att rycka tillbaka serieledningen framför Malmö, och AFC är ju indragna i bottenstriden, så det är en match som också är laddad. Det var klar kvalitetsstämpel över Malmö FF igår när det gäller den allsvenska toppstriden. Tydliga 5-0 för Malmö hemma på stadion mot ett Falkenberg som var fullständigt utspelat. Malmö levererade alltså det de behövde, 3 poäng i toppstriden. Det var andra besked för AIK som föll mot Kalmar FF på Friends Arena, där AIK efter omstarten på 5 hemmamatcher bara har 2 segrar. Seger för Kalmar. Ja, Kalmar gjort ett bra fönster. Magnus Persson har fått in lite fart på spelarna. De är helt ny kvalitet på IFK Göteborg när han kommer hit. Helsingborg! Hemmalaget i den här matchen som förra gången, i förra omgången, hade stora problem med Hammarby. Ja, de stannade till slut bara vid 2-1, och där faktiskt Marcus Holgersson hade ett väldigt bra läge på slutet. Att faktiskt ordna en poäng som kanske hade varit lite oförtjänt. För HIF har haft tufft i sommar, tappat mycket spelare och på det sättet liksom sett sig sjunka mer och mer i tabellen. Henrik Larsson inledde ju starkt men har sen tappat poängmässigt. Så att, det är ett pressat Helsingborgs IF. Som har 2 segrar på 7 matcher med Henrik Larsson som chefstränare. Ja, de tog han de första 3 omgångarna. Spelar väldigt defensivt och mycket omställningsfotboll. Har ju passat bra på bortaplan. Haft lite svårare hemma, men P.O. Ljung var nästan tvärtom. Då är Helsingborg väldigt bra på hemmaplan, dåliga borta. Så de måste hitta någon balans där. Ja, där har ni poängsnittet där Henrik Larsson ju är som sagt en fördel då, knappt före P.O. Ljung. Det är ju rätt lika det där. När Henrik Larsson kom tillbaka till Helsingborg så var det en och annan som reagerade, med tanke på det som hände när Helsingborg föll ur och Henrik Larsson hamnade i princip i bråk med sin egna publik. Det här är efter slutsignalen i kvalen mot Halmstad. Jordan Larsson blev attackerad av Helsingborgs supportrar och Henrik Larsson kom nästan i fighting-position. Ja, de fick ju plocka undan honom, de hade ju tagit Jordan Larssons tröja. Nej, det är klart att efter det tror jag inte vare sig Henrik Larsson eller någon i klubben att han skulle återvända, för att det var så laddat och så infekterat kring klubben som då åkte ur allsvenskan. Så att det var hemska scener, skamligt för det som hände då. Och när Fotbollskanalen hörde av sig till dig, Olof, och sa vi har den här nyheten, Henrik Larsson ska tillbaka till HIF, vad sa du då? Nej, jag blev väldigt förvånad när vi var på gång och drog i den nyheten, för jag tänkte att det kan ju inte riktigt vara sant med tanke på hur dåligt det var mellan klubben och familjen Larsson, Jordan också så att säga. Men det visar ju sig stämma, antagligen hittar man ju en del i det, att Henrik Larsson hade inget erbjudande. Helsingborgs IF vill byta tränare, hade inga pengar. En bra lösning för bägge, Andreas Granqvist, då spelarens sportchef, god vän med Henrik Larsson. Så att, men det är klart att det förvånade, men det var väl att man chansade bägge två helt enkelt. Ja, det är väldigt förvånande. Efter de här scenerna så har jag väldigt svårt att tänka att han ska kliva fram och tacka den där kortsidan efter matcher och så vidare. Ja, det är jättesvårt för mig att förstå, men samtidigt han älskar fotboll och älskar förmodligen Helsingborg. Då talar han det på grund av det, men... Nej, det är alldeles för mycket känslor för att jag skulle ens känna på de där grejerna faktiskt. Hur blir det nu då? Vilka kommer till spel utav de här nya spelarna i respektive lag? Vi är glada att kunna lämna besked via vår kommentatorsduo här på Olympia. Erik Hedman och Åke Unger.
Ja, visst är det många nyförvärv. Det har hänt en hel del i båda de här lagen, Erik, under sommaruppehållet. Vi tittar lite grann då på Helsingborg. Så är det bara ett dock av sju sommarförvärv som tar plats, och det är målvakten Anders Lindegard. Däremot är det två förändringar. Från den senaste startelvan är det nytt genom Wanderson och Alexander Farnerud. Såklart glädjande för alla HIF-fans att Alexander Farnerud är offensiv kreatör av absolut högsta snitt. Här gäller det för Henrik att vara smart med matchningen nu, även om prekära tarvelläget säkert frestar honom att köra fullt ut med Alex. Så behöver han vara smart här. Ja, Farnerud i den här nya positionen tätt bakom Moro. Vi vänder blad, Erik, och tittar till lite grann utifrån det som handlar om IFK Göteborg. Här är det också en hel del nytt, och framförallt är det en hel del nytt i startelvan jämfört med senaste matchen. IFK Göteborg förändrar till exempel i backlinjen tre spelare, men... Ja, framförallt ska det bli kul att se Robin Söder som har varit glödande fin form här. Han har gjort fem senaste målen för Blåvitt, och inte bara i målskyttet utan även då som spelpunkt och... Smart och slug med sina öppnande löp för medspelare och kompisar och kreera möjligheter för dem. Tack så mycket till Erik och till Åke. Här står Pontus Farnerud som ni ser. Biträdande sportchef i IFK Göteborg. Jobbar där tillsammans med Kenneth Andersson med sportligt ansvar. Välkommen. Tusen tack. Hur trivs du på jobbet? Trivs väldigt bra. Inspirerande och intensivt får man säga. Vilket transferfönster ni har gjort här med de rekryteringarna ni har gjort. Är det din förtjänst eller hur har det gått till? Ja, det återstår väl att säga om det är ett fantastiskt transferfönster. Men vi är väl ett team som jobbar väldigt tätt tillsammans nu. Och förhoppningsvis har jag väl gjort lite, men det är många andra som har gjort mycket mer. Ja, hur funkar egentligen Max Markusson, klubbdirektör, sportchef, en assisterande sportchef och en tränare? Ja, det är mycket diskussioner och det ska gå igenom alla kanaler så att säga innan det tas beslut. Men det känns som att vi har hittat en bra nivå redan nu. Vi kastades in i ett transferfönster direkt med att sälja spelare och sen försöka plocka in lite nya. Så väldigt mycket har hänt på kort tid. Men strategin och konstellationen har fungerat väldigt bra. Tobias Sana kom ju lite kontroversiellt kan ju tyckas med tanke på det som hände på Gamla Ullevi för några år sedan. Hur mycket tog ni in det som en faktor, den som skedde mellan supportrar och Sana? Det är klart att vi diskuterade det internt. Det är ju en ganska stor grej trots allt det som hände. Men för oss så var det väl lite av en icke-fråga. Vi känner att Sana i hela den processen har vårt fulla stöd. Och... Stämde ni av med supportergrupperingen? Nej, det gjorde vi inte. Utan det kände vi att det är ett beslut som vi måste ta utifrån det sportsliga. Och det är därför att vi har fått de här positionerna också, jag och Kenneth och Max som är väldigt drivande i de frågorna också tillsammans med Mats och Engström. Och sen Poja och Ferran som är nyckeln i det hela vad det gäller att få hit spelare. Men kontroversiell situation, ja, men samtidigt så den Tobias Sana som vi vill vara, det är en fantastisk fotbollsspelare och det hoppas vi han visar framöver. Det tycks inte alldeles enkelt att göra en övergång från Östersund till IFK Göteborg. Jag tänker på Hossam Ayers förstås. Det verkar i min bok i alla fall bli ganska dyrt att man gör en sån kvalitetsövergång i allsvenska fotbollen mitt under säsong. Ja, men det är väl fantastiskt. Ja, och den plånboken trots försäljningen av Benjamin Nygren har ni ju inte sådär jättemycket utav. Nej, det har vi väl inte. Och de här Nygren-pengarna, det är inte så att vi bara kan spendera dem, utan de har ju fått täcka upp en massa andra hål. Sen så lyckades vi sälja Kalle Starfelt också, vilket var både jobbigt eftersom han är en väldigt fin fotbollsspelare och duktig och viktig för laget. Men det var också pengar som gjorde att vi kunde röra oss lite. Men samtidigt så, vi vet var vi kommer ifrån, var klubben har varit. Vi vill inte begå samma misstag, utan det gäller att jobba långsiktigt och behålla ändå en viss struktur och kostnaderna nere vad det gäller lönebudget och så vidare. Men det är klart att kapitalet är... Det har hjälpt oss lite, absolut. Poja Asbaghi säger ju att liksom vi bygger på sikt, det är inte i år vi ska vara med i toppstiden. Delar du den uppfattningen? Ni ändå gör två sådana klassvärvningar. Ja, men det är så är det. Det är absolut. Vi bygger på sikt, långsiktigt. Vi vill vara i toppen inom ett par år och sen blir utmaningen att stanna kvar där. Men under den processen så gäller det att leva här och nu och någonstans ändå titta på nästa match hela tiden och hur truppen ser ut. Så att en svår balansgång.
Inför säsongen var det ju minst sagt tveksamma rubriker kring IFK Göteborg. Många tippade laget i bottenstriden utav allsvenskan. Vi har förstått att det var ekonomiska problem, organisatoriska utmaningar för IFK. Nu kommer du in mitt i den här säsongen. Då har du förvisso vänt en del i det nya, unga, fräscha Benjamin Nygren-spåret i någon mening. Men ändå, hur uppfattar du att komma in i IFK Göteborg och arbeta mot bakgrund av det vi hörde inför säsongen? Jag är väl medveten om problematiken i vad som hände, inte minst som du säger med Gais och hur det sett ut ekonomiskt. Men för mig var det liksom aldrig några... Jag känner väldigt mycket för den klubben, precis som de som står där bakom. Och jag vet hur mycket folk i Göteborg, hur mycket Göteborg, IFK Göteborg betyder för så många människor. Så att fantastiskt läge att komma in och verkligen en positiv atmosfär just nu, både uppe på Kamratgården och i staden. Så att, härligt att vara en del av det. Köpa och sälja spelare är ju en speciell bransch, om jag är snäll. Och ni anmäler till disciplinnämnden för Benjamin Nygren, affären betalt agent eller förmedlare trots mindre. Och hur ser du på det, att liksom göra affärer som kanske är tveksamma eller bryter mot reglerna? Det är ju inte vår intention alls. Och det är möjligt att vi har gjort något fel på vägen. Men samtidigt, som jag sa, så är det en ny organisation som håller på att sätta sig, och det är möjligt att vi inte har haft helt koll på allting, och det är ingenting som vi har gjort med vilja och sådär. Och sen så får vi se vad det landar i. Vi kommer också vara disciplinnämnden, och så får vi se vad det hamnar helt enkelt. Pottos, avslutningsvis, när känner du att du har gjort ett förträffligt arbete i din roll som biträdande sportchef i IFK Göteborg? Ja, men att det finns, att man ser att det finns någonting där ute i liksom i längden ut från oss till tränarna till spelarna, och att det finns en tro bland supportrarna och i staden, bland sponsorer och allihopa, och att det går framåt. Man tar klubben framåt, både som klubb och som lag. Tack så mycket, Pontus Farnerid, och lycka till med den vägen fram för IFK Göteborg. Vi växlar spår från IFK Pontus Farnerid istället till Helsingborgs IF. Helsingborg har värvat inte mindre än 7 spelare i sommar. Mest meriterad är den danska före detta landslagsduon Anders Lindegard och Tobias Mikkelsen. Mest bekant är annars den nigerianske anfallaren Alhaji Giro, som hämtades från Östersund och som precis som Lindegard fått spela från start sedan han anslöt. Det har också plockats in yngre, mer oprövade krafter, dels från närområdet i form av målvakten Alexander Nilsson från Hässleholm, men också från mer långväga håll. En tonårstrio från Island, Sydafrika och Burkina Faso ska också förstärka Helsingborg i jakten på ett nytt allsvenskt kontrakt. Tack mål för de raderna. En kommentar om Helsingborgs transferfönster. Vi talar ju nyss om IFKs. Ja, jag tar dagens match. 7 nya in, en startar. Det är klart att man inte kan vara nöjd med det, tycker inte jag. Utan har man tagit in spelare så ska man ju spela dem. Och att det bara är en som startar, det känns inte riktigt bra, tror jag. Ja, samtidigt att det är möjligtvis kassören i HF som kan trolla. Men i övrigt så är det svårt. De har inga pengar. Därför kan de liksom inte handla. Och de har väl lärt sig lite att det går inte att handla. Jag tror de inser när de tappade Rasmus Jönsson bland annat, liksom, att de hade behövt förstärka. Men de har inte pengar helt enkelt, och då blir det sådana här chansningar. Det var ju faktiskt så att Andreas Granqvist, lagkapten i landslaget, lagkapten i HF, var ju sportchef också i en tidsperiod här i Helsingborgs IF. Som spelare, som lirare, har han ju fått flera frågetecken kring sina insatser i Helsingborg på slutet, och hans landslagsplats har också börjat ifrågasättas. Olof, för en kort stund sedan, var hos Andreas och stack fram mikrofonen och funderade hur han resonerar mot bakgrund av kritiken. Det är väl bara att folk diskuterar, men jag känner mig trygg i mig själv, och jag vet att jag har haft en tuff säsong så här långt med skador med mera, men jag känner mig starkare för varje dag som går, och jag hoppas att det kommer att spetsa till den här till slutet. Hur mycket påverkas man av att det går lite trögt för laget? Men det är klart att det påverkar. Ju bättre laget spelar, desto enklare för egna att spela bra. Men jag är en av gänget, och jag försöker alltid göra mitt bästa och vinna matcher för Helsingborgs IF. Och jag kommer fortsätta kämpa på och träna på hårt så att jag hittar den formen som jag vet jag har. Men det gäller bara att göra 90 minuter där ute, och till sist kommer de tillbaka. Ja, hur gör man för att hitta tillbaka till formen? Du säger själv att du har haft en tung säsong. Nej, men det gäller att träna på hårt. Jag känner de senaste 2 veckorna så har jag kunnat träna mer intensivt och vara med på alla moment och inte hållit igen som jag var tvungen att göra innan för att inte dra upp skadan. Så jag känner väl att fysiken börjar komma och börjar känna mig starkare i kroppen och kan vara med på alla grejer, och då kommer det automatiskt ut på planen också. Vilken oro finns?
Nej, men det är väl klart att det inte är rotspringen och känner att man inte kan göra sig till 100% rättvisa. Och det har varit en väldigt frustrerande, men jag känner de här senaste matcherna att jag känner mig bättre och bättre. Och jag hoppas att formen kommer tillbaka här så snart som möjligt. Landslagsuttagning nästa vecka. Hur tänker du inför det? Nej, jag är inte så orolig. Jag känner att jag har varit väldigt bra i landslaget under de matcherna jag har gjort där, från VM och framåt. Och jag hoppas nu med de här dagarna som är kvar och veckorna och träningen och matcherna att det kommer att gå jättebra. Svenska EM-kvalet fortsätter 5 september med match borta mot Färöarna, hemma mot Norge, samma samling. Andreas Granqvist är lugn och trygg i det här. Att han var sportchef och dessutom spelare, hur ser du på det? Nej, det var en väldigt konstig lösning, men det var ju för att man ville locka hem honom från Ryssland, så lockade man med det att han senare skulle bli sportchef. Sen hade man ingen riktig sportchef, förutom att man inte haft pengar, så har man inte haft en organisation före klubbdirektören gick in i väggen och liknande. Så att, ja, det är en liten kaosartad förening som jobbar i uppförsbacke. Jag tänker, då fick han hoppa in. Inte optimalt, det fattar nog alla. Och kritiken då? Jag menar, det spelmässiga innehållet. Han är för långsam, det hänger inte med och så vidare. Hur ser du på det? Hur har han presterat på planen? Nej, men det är ju att sparka in en öppen dörr och säga att han är värdelös. Men så enkelt är det inte riktigt. För att det är också så att han har aldrig varit riktigt så bra som alla säger. Alltså han är inte lika så dålig som alla säger nu heller. Vi ser här mot Hammarby senast att tajmingen är inte riktigt där. När man inte tränar ordentligt, speciellt när man blir lite äldre, så måste man träna. Det där är en solklar straff. Samma här mot AIK för att ta en dålig passning. Dålig tajming på den här tacklingen. Han är på bättringsvägen, säger han själv och så vidare. Och man ser, när han har tajmingen, då hinner han fram på de här grejerna och gör en del tacklingar och så. Jag tror att han kommer lyfta sig landslaget, där han har en ledarroll också. Det ser man här också i Helsingborg. Talar om för målvakten vad det är som gäller. Nu måste fram och tillbaka. Han lyfter sig såklart i landslaget. Det är för enkelt att säga att han har blivit totalt värdelös. Det är däremot att han har inte haft tajmingen för att han inte fått träna ordentligt helt enkelt. Nu på Sportkanalen lämnar vi en stund. När reklamen där är passerad så kommer vi tillbaka med matchen mellan Helsingborg och IFK Göteborg. Tittar ni på oss på C-more? Välkomna! Då får ni träffa IFK Göteborgs nyförvärv Tobias Sana. Och Tobias berättar för oss hur han upplever att nu få vara en startspelare igen i IFK Göteborg. Givetvis, det är kul att vara tillbaka och starta, men som sagt, jag är redo. Hur lång tid tar det att komma in i ett nytt lag och hitta hur man spelar, hur man bäst hjälper dem? Men som sagt, alltså, det tar lite tid, men det gäller för mig att anpassa mig. Jag har fått en vecka nu, träning och pratat mycket med Poja. Han har gett mig lite direktiv. Givetvis hur de spelar och fasta situationer och allt sånt där, men jag känner att det blir bättre för varje dag som går. Det är ju ett annat Blåvitt du återvänder till än det du lämnade. Vad är det roliga med det nya Blåvitt? Skillnaden är ju att jag är en gammal gubbe nu. Förut var jag yngre, men som sagt, de spelar en fantastisk fotboll. Skillnaden är bara att jag tror det är ett yngre lag, mycket yngre lag på papper än vad det var då när jag var här. Det var mycket mer spelare som hade lite mer rutin. Men som sagt, de yngre, de har gjort det fantastiskt i år, så det är bara kul att vara här. Spelmässigt så känns det ändå som att det är ett mer spelande Blåvitt än när du lämnade. Hur påverkar det din roll? Nej, men som sagt, alla som känner mig, de vet vad jag är för fotbollsspelare. Jag är en fotbollsspelare som vill spela fotboll, så det passar mig perfekt. Hur känner du att du har blivit mottagen, och då talar inte bara om spelarna utan även om fansen? Nej, jag har blivit mottagen fantastiskt. Det är ingenting som jag har tänkt på, men de har tagit emot mig riktigt bra. Första hemmamatchen så kände jag att jag fick enormt stöd, så det har bara varit positivt. Och nu Helsingborgs IF, vad räknar du med där? Nej, men som sagt, spelar du Blåvitt så går du för 3 poäng, så enkelt är det. Tobias Sana, när var Sana i som bäst? Så att säga. Han är fortfarande i karriären, men när har han haft guldkorn? Jag vill nog säga att det fanns mycket talang i Sana, så man väntade på det här stora lyftet hela tiden. Jag tror att det börjar komma nu faktiskt. Alltså. Han är runt 30 nu, han får ihop helheten på ett bättre sätt. De här åren i Danmark har gjort han mycket bättre, mycket mer komplett. Han är en central spelare nu, förut var han en ytter, försvann ur matcherna ibland, hade bra matcher ibland. Nu är han mer äldre, fått ihop hela biten, så att jag tror att det bästa av Sanna, det kommer.
Han har gjort två landskamper. Dels den här mot England på invigningen på Friends Arena när Zlatan Ibrahimovic gjorde 4 mål. Den andra landskampen, den var tidigare, i Berlin nämligen. När Sverige spelade 4-4, hämtade upp 4-0 till 4-4 i Berlin mot Tyskland. Då han hade en jättechans att kvittera just före själva kvitteringsögonblicket kom när Rasmus Elm utjämnade. Förlåt mig, det var en parentes. IFK, anfallsspel. Ja, IFK Göteborgs anfallsspel har varit väldigt bra tycker jag hela säsongen. Man kan ju säga då att man inte vunnit på slutet, men det har varit mest tillfälligheter. Jag gillar sättet IFK Göteborg anfaller på, när man framförallt har vunnit bollen och sticker med på kontering. Där har de varit kliniska tycker jag i första våren speciellt. Jättemycket folk i straffområdet som vi ser här. Det är 5 stycken som är involverade. Men man har också ett varierat anfallsspel. Ibland så har man lite mer passningar, lite längre anfall. Men det kommer också löpningar i djupet som jag tycker att man har förbättrat. Att man kan variera de korta passningarna med lite längre passningar. Och man är alltid fullt med folk i straffområdet. Jätteimponerande. Och så har man en ingrediens till. Det är yttrarna i IFK Göteborg. Det är inga yttrar som är längst ut. Utan här ser vi båda yttrarna i IFK Göteborg. Kalle Shvili har bollen nu. Han tar emot bollen och så spelar han till Abraham som är ganska central. Så man har många idéer på hur man ska spela anfallsfotboll i Göteborg. Och nu med de här nyförvärvna in, då säger jag att man har spetsat ytterligare. Så nu handlar det om, det här kan bli riktigt bra tror jag för Göteborg. Du får göra som britterna, för det är paraplyt. Det kommer lite lätt regn över Sundets pärla nämligen. Det ska göra det, men från 7:15 ungefär så ska det vara borta. Och då kommer matchen att kunna genomföras utan ackompanjemang av den delen av den svenska sommaren. Strax matchstart, Helsingborg mot IFK Göteborg i 20:e omgången Olympia. Detta är Olympia i Helsingborg. HIF ska möta IFK Göteborg om bara några minuter. Publiken laddar och sjunger in lagen. Innes IFK Göteborg mot Mats Jingblads BK Astri och den klassiska Halmstadklubben vid sidan av Halmstad bollklubb och Halmia. Så fanns den möjligheten hos oss. Går att ha stämning även om det regnar över, eller har regnat över Olympia Helsingborg och Skåne under eftermiddagen. Det blir en häftig match det här, Erik. Det är två lag som utifrån olika förutsättningar bör eller till och med måste ta poäng. Ja, definitivt. Tittar vi blåvitt och så vill man hänga med där uppe så är det en trea som gäller för att HIF inte ska bli alldeles för indragna i en bottenstrid. Så är det en trea som gäller för dem. Så att det är två lag som definitivt behöver gå för seger ikväll. Ja, precis, eftersom IFK Göteborg, med tanke på de resultat som ramlar in från de övriga topplagen, så måste ju Göteborg också ta poäng. Knappt 10 000 kommer det att ta emot lagen nu när de gör entré på Olympia. På nära 1000 personer som möter upp för att stötta Göteborg just i den kampen om poäng. Där vi ser Hossa Majers bland andra få ta del av den skönsång som bjuder upp till detta. Nu vill vi ha kommentarer och inte minst från Göteborgs håll. Ja, på Järsberg, nu har du bägge dina nyförvärv från start. Vad förväntar du dig? Först och främst att de ska kunna komma in i vad vi gör och vår organisation defensivt på ett bra sätt. Jag förväntar mig inte att det ska vara perfekt i varenda situation, men att de ska kunna ta steg där helt enkelt tillsammans med oss. Och sen i takt med det få ut sina offensiva kvaliteter som vi redan vet om att de har. Du talar själv om att det inte är toppstrid i år som gäller utan på sikt. Men hur vill man ändå känna att man avslutar säsongen nu när man går in på sista 10-11 omgångarna? Nej, men först och främst så vi är fortfarande på ett läge där vi kan
vinna matcher och ha någonting att spela om. Det är inte helt dött läge i tabellen. Och så länge vi kan behålla den känslan så är det en fantastisk bonus för oss. Kan vi behålla den till sista omgången? Wow! Men vi måste i takt med det hela tiden tänka på vårt spel. Vad vi vill utveckla och framförallt utveckla varje spelare för att komma dit vi vill sen. Ni har haft lite svag sommar med rätt många kryss och så. Vad krävs för att ni ska börja vinna? Jag tycker om man tittar på de två senaste matcherna så är vi inte över 90 minuter i samma blåvitt som vi var under våren till exempel. Där vi hade en väldigt hög lägstanivå, att vi alltid kunde förlita oss på vårt pressspel och att vi tog rätt beslut med bollen. Jag tycker att det har varit lite för höga toppar och för låga dalar för att vi ska känna oss trygga. Vi måste hitta kontinuiteten även om det kommer bli väldigt svårt att ha 90 minuter mot Helsingborg. Stort tack! Tack! Gå vidare till Henrik Larsson. Ännu en ödesmatch i raden. Alexander Farnerud i en ny roll. Vad krävs av honom? Ja, men det är inte bara vad det krävs av honom utan det krävs av oss andra för att få in bollen till hans fötter också. Och sen, ja, man kan se det som en ödesmatch, men så är det. Vi kommer ha många viktiga matcher framöver här och det är bara en i raderna. Ja, vad är viktigt att få ut ett lag i ett sånt här läge? Jag menar, du har ju upplevt det tidigare. Just att man krigar i botten och behöver ta poäng. Ja, men det viktiga är att vi vågar spela fotboll, att vi kan bedriva ett eget passningsspel. Att vi kan ha det både på egen planhalva men framförallt inne på deras planhalva också. Eftersom det kommer att bli viktigt. Kan vi ha lite längre anfall, vila med bollen, skapa lite chanser och skapa tryck på dem så mår vi bra av det. Vad ser du som en nyckel mot just Blåvitt? Ja, men nyckeln som alltid är försvara ordentligt och sen utnyttja de chanserna du skapar. Stort tack! Tack! Då har vi domaren idag. Han gör sin 12:e match för säsongen, Andreas Ekberg. Och vi hörde väldigt tydligt klartext från Henrik Larsson, även från Poja Asbaghi naturligtvis. Men Henrik Larssons laguppställning, det är alltså två nya spelare in jämfört med senast. Det är Vanderson och i den här rollen som du också har betonat tidigare, Alexander Farnerud. Ja, det är klart. Precis som vi sa innan så blir det jättekul och spännande att se Alex. Han behövs i det här HF-laget med sin kreativitet. För att är det någonting man har många av så är det hårt arbetande spelare. Men just den här finessen som han har saknar man. Göteborg, här är det större förändringar. Det är fem nya spelare jämfört med senaste elvan och framförallt är det backlinjen som är till tre fjärdedelar ny. Det är bara Wernersson som var med i den senaste matchen. Men här är det ju Robin Söder och Sanna, första starten i IFK Göteborg sedan 2012 i april månad. Ja, jättekul att se honom också. Jag såklart har samma Jesch också. Se hur han kan hantera en ny tröja, kanske en lite annorlunda roll. Är ju van att ligga väldigt brett i Östersund. Där kommer han komma in lite mer i plan. Svårslagna IFK Göteborg. Inte förlorat sedan uppehållet. Men å andra sidan, som Olof också var inne på, det är väldigt många kryss. Ja, det är kanske lite ny situation för Blåvitt också. Där slog man väldigt mycket underläge eller med som underdog under vårsäsongen. Här har motståndarna större respekt faktiskt för Blåvitt än vad man kanske hade när man gick in i säsongen. Och Tocco då som spelar på avstängde Sebastian Olssons plats. Men förväntningarna på Sanna och Ayesh är stora. Och Sanna kommer ju ha då, man ska översätta det här från Helsingborg, Farnerud, så ligger han i ungefär motsvarande roll i Göteborg. Ja, just det här hålet bakom HFs mittfält vill han ju hitta och kunna få de här passningarna och göra sig rätt för. Men det gäller också att det är andra spelare som sträcker en backlinje i HF. Likadant såklart, om man vänder på det, Alexander Farnerud, den typen av ytor vill han ha i HF. Göteborg som har försökt utveckla det här spelet. Här är det offside på Sana som kom från en offside-position. Man har försökt utveckla spelet, alltså att bygga spel genom mittfält, hitta frilägen, inte bara återerövra press. Nej, ofta Blåvitt har man sett både i omställningsspelet även när man bygger bakifrån att man vill sätta den upp på en forward, på Robin Söder, tillbaka spel och så kommer de här kantlöpen då av främst Karacvili där han är väldigt skicklig. Yes. Mot Adam Eriksson. Det där är en duell som vi helt säkert kommer att få se många gånger. Frågan är om Adam Eriksson också kommer att få syna det gula kortet. Ekberg, domaren, har kallat till sig Eriksson. Och han får faktiskt gult kort och då har vi spelat mindre än
än 2 minuter av matchen. Och den duellen kommer ju inte sluta här och nu. Nej, definitivt inte. Precis vad Ajax ville ha, det här gula kortet. Nu måste Adam Eriksson ta det lugnt. Och just den här förmågan att ständigt utmana sin ytterback är han ju kanske bäst i serien på tillsammans med Muamer Tankovic. Man säger att han har ett internationellt snitt just i det spelet. Definitivt. Sen ser jag väl kanske honom mer som en klassisk holländsk ytter som ligger väldigt brett i blåvitt sätt att spela. Så vill man ofta centrera sina yttrar och komma in och sen trycka med ytterbacken. Det är Gracia som är precis som Kalisir och Tok och nya i backlinjen. Den nygamla. Söder och Ajers som har varit väldigt initiativrik och när vi har spelat 3 minuter har hunnit visa upp sig i den blåvita tröjan på allra bästa sätt när han startar. Sparken är hårt slagen. Holgersson. Duellspel, kampspel på mittfältet. Landgren vinner den bollen, försöker sätta den i djup. På morgon. För små marginaler. Så vi tror på lite annorlunda anfallsspel än vad man kanske har haft senaste matcherna när Gero har spelat och har varit den här spelpunkten centralt. Nu har man Moro istället som går betydligt snabbare i djupet. Djurgården gjorde vad toppkollegan Malmö gjorde igår, nämligen ett tidigt ledningsmål. Och som sagt ska IFK Göteborg ha någon chans att blanda sig i det här, i den här striden om de ädla platserna som kan ge dessutom lukrativa Europacup-spel. Då måste man nog vinna den här typen av matcher mot Helsingborg. Ja, definitivt. Det är klart att det finns en trygghet och också en bra bit ner så att man borde kunna känna att man kan verkligen gå för och våga anfalla, ligga lite högre med sitt lag och inte bara kanske vara det här defensiva organiserade laget som vi har sett stundtals. Granqvist som uttryckte självförtroende när det gäller sin egen prestation och landslagsspel. I en förmatchen-intervju. Moro håller undan, gör det skickligt faktiskt. Tar fram bollen till Adam Eriksson som har en fin vänsterfot. Hittar in i straffområdet och Alexander Fader utskjuter. Och Nessis räddar. Det är en strålande möjlighet. Ett vackert, effektivt spel från Helsingborg. Det är också en fin målvaktsräddning från Anestis. Ja, bra inlägg där. Det blev jättebra. Jag trodde först att han skulle söka Max Svensson i djupet bakom ytterback. Men hittar man Alexander Fornerud och han tar med den på ett touch på ett väldigt fint sätt. Sen är det Kalisi som håller i lite. Holgersson gör sig illa. Blir kvar i gräsmattan. Sträcker sig. Och det ser inte bra ut för... Holgersson som är en spelare av 3 i Allsvenskan som har spelat samtliga minuter. Ja, det ser väldigt märkligt ut om man sträcker sig eller vad det är för han sträcker upp benet ordentligt. Vi kollar på möjligheten. Adam Erikssons fina vänsterfot ger Farnerud den här möjligheten. Ja, bra gjort av Alexander Farnerud men även smart försvarsspelare. Kalle ser det lite lagom ful och håller i det precis i skottögonblicket. Den grekiske målvakten har varit stark i Göteborg. Ja, riktigt, riktigt bra säsong av Anessis. Har gjort det strålande faktiskt för Blåvitt. Och just den här stabila, trygga sista utposten för ett ungt lag har varit precis vad IFK Göteborg har behövt. Frågan är om det här kommer ge ett byte i Helsingborg. Det svaret får vi väl kanske här en indikation på. Holgersson som är en av de allra viktigaste spelarna för Henrik Larsson och Helsingborg. Synar de
om det finns någon bytesaktivitet på gång eftersom Charlie Weber är ett tänkbart alternativ. Framförallt tror jag det är Anders Randrup, den danske högerbacken där, som även har gått en hel del på mittfältet, som är ett alternativ om Holgersson inte kan fortsätta. Weber som var med, har varit mittback tillsammans, spelade ju mycket med Granqvist som mittback under fjolåret när de tog sig upp från Superettan. Ser inte så där helt bra ut för Holgersson som får behandling utanför planen. Och mycket riktigt så är det Randrup nu som är på ingång. Sven Andersson kollar på taktikskärmen. Och Henrik Larsson tvingas förmodligen till ett tidigt byte. Spelar sig Helsingborg ut i Göteborgs press. Gör det väldigt bra. Mår och fintar sig också förbi. Kan han få bollen ännu längre ut till Adam Eriksson. Jag hittar med bollen. Finns det någon spelbar i straffområdet? Många blåvita i eget straffområde får rödklädda när Adam Eriksson försökte nå någon. Ja, Adam får ett riktigt fint läge där han söker inlägg. Tycker kanske han kunde till och med gått på skott där och så en eventuell retur som Moro kunde plocka upp. Det var ett bättre alternativ. Lite tufft. Jag tror faktiskt Holgersson tänker försöka. Det ser ut som det, va? Toppo. Sanna försöker vara smart och släppa vidare till Söder. Testet verkar inte fungera. Och Kalisir, en man mindre då för Helsingborg under en tid. Sebastian Eriksson, kan Göteborg utnyttja det här? Göteborg smart fram till ett avslut. Karasvili tar också djupledslöpning. Granqvist undan. Och Landgren som vikarierar som högerback i väntan på att Randrup ska komma in. Skicka bollen till Linkas och då har Henrik Larsson tvingas göra det första bytet. En annan typ av spelare. Ja, framförallt Holgersson är ju väldigt löpstark och fyller på väldigt mycket på sin kant här. Randrup mer stationär, solid defensivt. Den håller sig mer tillbaka i plan. Den danske målvakten Lindegaard är en annan nyckelspelare. Med tanke på den målvaktskris som har blivit i Helsingborg under året. Ja, man drabbas ju av panik faktiskt i HIF när man Kalle Johansson råkar ut för den här knäskadan och är borta säsongen ut. Kalle som gjorde en riktigt bra vårsäsong och även blev uttagen i U21-landslaget skadar ju så här oturligt mot Sirius. Landgren försöker sätta press. Får han med sig ytterligare spelare? Ja, det får han. Och då kan vi istället Farnerud sätta bollen här till Svensson. Kommer han runt? Nej, han trampar på bollen. Men ett nytt inläggsläge kanske kan dyka upp. Ja,
straffar. Annars är ett väldigt fint läge för Max Svensson som tycker om just det läget. Ja, och redan ser vi Alexander Farnerud har varit inblandad vid två riktigt, riktigt fina målchanser för HIF och ligger bakom bra läge. Moro sticker iväg. In med bollen. Så blir det konkurrens där, men Bergesson är smart. Han går in framför Moro. Moro som spelar på topp. När Helsingborg har sålt iväg sina tänkta forwards S. Det var något av det första Henrik faktiskt gjorde, att slänga upp honom på topp just med sin snabbhet och speed och kunna sträcka motståndarnas backlinje. Jag tycker han har varit väldigt, väldigt bra i den rollen också. Även taktiskt, defensivt, slug och täcker på ett bra sätt för HIFs del. Till Granqvist. Nej, Andreas är ju väldigt skicklig med bollen. Jag skulle vilja ha honom på högersidan istället så att han på ett naturligt sätt i uppspelsfas kan ta fram och driva fram bollen. Nu ligger han till vänster och blir lite låst på den sidan. Stärker sin position i tabellen. Det är en sån match, Elfsborg mot Östersund. Adam Eriksson har varit aktiv, tagit sig framåt i planen. Max Svensson försöker få nå ett samarbete och gör det också. Men då är Svensson offside. Tydlig sådan dessutom. Ja, annars är det ju ett bra vapen för HIF just samarbetet av Eriksson och Max Svensson. Offensiv framförallt där Max Svensson ofta söker sig in i planen så fyller Adam på i den öppnande löpningen. Helsingborg inne i en besvärlig period. Dessutom en poäng mindre än vad man hade året när Henrik Larsson åkte ut med Helsingborg 2016. Jämfört med samma matchomgång. Det som skiljer kanske är ju att det finns mer rutin i det här laget jämfört med 2016. Ja, definitivt. Det finns väldigt mycket rutin. Det är ju ett ålderseget lag, så det är klart att det är någonting som talar för HIF för att man inte ska hamna i den absoluta bottenserien, så är det just erfarenhet av tuffa situationer och kunna hantera press och stress som kommer med tabelläget. Karasvili tappar lite kontroll och kan istället Randro för första gången sedan han kom in ta sig framåt. Sebastian Eriksson tittar mot domaren och tycker att Randro kommer med ett utsträckt ben. Som sagt, Eriksson och Jers. Ja, det är inte sista gången vi ser den här och ikväll här. Bra försvarsspel faktiskt denna gången av Adam när han följer med här. Man behöver ta det lugnt, hör Ajesh är rasande kvick och kan både gå på utsidan som denna gången och även då transportera in boll och söka väggspel och skott. Svårslagna Göteborg.
Men som sagt, de samlar på kryss och det brukar betyda att man inte riktigt lyfter i tabellen. Erling Mark. Ett hot på hörnan. Så kommer från Karasvili. Så är det en touch som går förbi precis alla. Kan Wanderson skicka iväg en kontring. En första kvart som har varit väldigt trevlig här. Båda lagen vill framåt och söker möjligheter i offensiven. Två lag på förhand som kanske var lite, man hade en farhåg att två lag som kommer ligga på defensiven. Här tycker jag det är tydligt att båda vill framåt och definitivt gå för tre poängen. Så att tala för en trevlig kväll. Djurgården fortsätter att producera på Tele2. Och därmed stiger ju söndagens toppmöte mellan Malmö och Djurgården med ytterligare några karat. Ja, inkastet ska tillhöra Helsingborg. Moro är snabbare än De Gracia. Abubakari. Och Per Frick ser till så att Elfsborg har fått ett hälsosamt läge i matchen mot Östersund. Söker man den här bollen på Moro. Blir det hörna för Helsingborg. Moros snabbhet har gett Henrik Larsson en favör mot Göteborg i inledningen. Ja, definitivt. Mamro Moro har sträckt ner flera gånger redan här och gjort nytta för HF. Fint skott. Man testar här. Han står på en pendelrörelse när han får bollen strax utanför straffområdet. Svensson söker då efter en djupledslöpande Farnerud. Öppnar upp kanske då för Göteborg. Och då är Granqvist snabbt tillbaka. Svensson tecknar för att han vill ha bollen. Blir kortspel istället på Wanderson som söker efter Landgren. Och sen är det Kalisis tur att bli kvar i gräset. Och det är Landgren som trappar till då på vaden.
Ja, lite olyckligt. Jag tror definitivt inte det var avsiktligt av Andreas Lange, utan det blir en duell där han sticker in benet och vill trycka ut ett ink, och så kommer Andreas i fart där och trampar till Kalesi på vaden. Kalesi är ju, det är ganska tunt med mittbackar i IFK Göteborg som det har blivit under säsongen med försäljningar och skador. Så det här är ju väldigt nödvändigt att Kalisir kan halta in i straffområdet igen. Ja, gick ju Rasmus Wikström sönder tyvärr. Jag drog korsbandet förra matchen redan efter 5-6 minuter mot Falkenberg hemma. Och då fick man sätta ner både Erling Mark och Sebastian Eriksson där bak. Karasvili är väldigt bra. Sana tittar upp, vad finns det för passningsalternativ? Ja, då går det via Ayesh. Eriksson är tillräckligt mycket nära. Langren då kan inte Helsingborg utnyttja det. Istället kanske då någonting för Göteborg på gång, för det här är ett utmärkt läge när Jers. Det kan utmana i fart. Men Eriksson står stabil. Abu Bakari tar sig förbi två stycken spelare. Till Elfsborg, anmärkningsvärt. Här väntar vi på matchens första mål. De två lag som vill framåt. Ja, definitivt. Tycker HF har en bra period där man trycker ner Blåvitt. Ska komma ihåg att Blåvitt har ändrat sin organisation lite från tidigare i våras, där man spelar ofta. Man hamnar i en fembackslinje. Nu har man Sebastian Eriksson och Erling Mark centralt, men när man vill kliva med ytterbackar och det öppnas hål så faller man ofta ner i backlinjen. Då. Idag har hittills Sebastian oftast varit den personen som har kommit ner i backlinjen. Farnerud vann närkampen mot Karasvili. Kom igen, spela, tycker Granqvists lagkamrater. Medan Göteborgsspelaren tyckte att Granqvist skulle spela bollen utöver sidlinjen för att Karasvili låg ner. Här är Wanderson. Ja, det är inte helt ofarligt, för Mår går på första stolpen. Ja, återigen hittar man den ytan på kant, och den här gången var det inte Mår utan Wanderson som löpte ner i djupled, och där inne fanns istället Mår som anfallsspets. Thank you.
Martin Söder. Ayesh. Söder tar plats in i straffområdet då. Karashvili. Kallt spelat av Granqvist. Max Svensson är rätt ensam. Men så blir han tacklad och då kommer matchens andra gula kort. Erling Marks femte för säsongen. Ja, det är inget snack om. Max utnyttjar sin speed där, trycker förbi bollen och så springer han. Och Erling Mark är tvungen att stoppa Max i det läget. Jag tror faktiskt inte på att Aschberg är speciellt nöjd med den här inledningen här. Nu har det gått 28 minuter. HF styr väldigt mycket just nu och kan kombinera sig fram på ett ganska bra sätt här. Visserligen inte jätteskarpa målchanser än, men känns varken som Sana eller Ayesh riktigt har hittat rätt i defensiven. Ska vi komma ihåg att Al-Hassan Yusuf sitter på bänken här, som har varit väldigt viktig centralt för Blåvitt och inte bara i det offensiva spelet utan framförallt ska jag säga med sin arbetskapacitet och kunna bestämma när man ska trycka upp laget och gå i press. Spelare som är svår att ta sig förbi. Vanderson och till Abubakari som har möjlighet att slå bollen snabbt. Det fanns en väldigt fin position på Max Svensson. Sana. Och Ayesh, nyförvärven i samarbete. Oj, oj, oj. Lipperstam ramlar i bollmottagningen. Och det håller på att styras in i eget mål. Jag vet inte om man blir lite överrumplad att det går och kommer med sån hastighet och sån fart i inlägget där man halkar i läget han slår till bollen också. Och det är hörna för Göteborg förstås. Men det är inte med stor marginal bollen går utanför stolpen. Kommer kapitalet, det nickstarka kapitalet från backlinjen in i straffområdet. Och till Erling Mark Eriksson. Sanna får inte in bollen. Smäll över vristen. Avrandar upp en ganska snäll match annars. Ja, definitivt. Är ju normalt sett ganska tuffa bataljer. Två lag som är vana ligger i toppen även om det inte har varit så de senaste åren.
kliver rakt över bristen på topp. Som spelar högerback som vi har varit inne på istället för Sebastian Olsson. En plats på planen, testat lite grann i tidigare klubbar just på den platsen. Men annars är det ju i Göteborg under den här säsongen en ny position. Sebastian Olsson har varit en av Blåvitts absolut bästa och viktigaste spelare. Just förmågan att fylla på djupled, komma bakifrån i en andra våg. Och Robin Söder som alltså har gjort de fem senaste målen. Och frågan man ställde sig inför Göteborg var ju vem skulle göra målen när Benjamin Nygren såldes och Lasse Wibe var skadad. Svaret har ju blivit entydigt. Söder. Sex av de åtta senaste har kommit från Robin Söder. Ja, och dessutom väldigt, väldigt viktig i spelet. Just spelpunkt framåt, kunna ta emot den, släppa tillbaka, öppna för andra spelare. Och sen tror jag han är extra viktig också som ledarfigur i omklädningsrummet. Han har varit med tidigare, spelat på en hög nivå och vet vad som gäller. Söder som har möjligheten att tangera det som Lasse Wibe gjorde under en målrik säsong 2014, nämligen att göra de sex senaste målen för IFK Göteborg. Det gjorde Wibe då. Som har legat bakom det mesta av det farliga. Mycket av det farliga i alla fall som Helsingborg har försökt få fram. Ja, den här gången var det ett snabbt igångsatt inkast där inte Blåvitt riktigt är på tårna. Man finner den här ytan framför en backlinje och sen kunna gärna helst gå på eget avslut. Men han är också skicklig just att kunna sticka in passningar i djupet. Toko. Tog jag sig Göteborg framåt. Spark för IFK Göteborg. Andersson helt klart missnöjd med det domslutet. Det blir en duell där nere på hörnan där han trycker till Wernersson som också lägger sig lite enkelt kan man tycka. Men det är klart det gäller att vara försiktig där nere för att inte dra på sig frispark som han gör. Intressant läge här nu. Kavachvili har en riktigt, riktigt bra leverans på hörnor, på frisparkar med hård skruvade inlägg. Kommer ett sådant och det blir mycket riktigt väldigt farligt. Lindegard tvingas till att sträcka ut. Ja, det är frågan om inte den hade seglat in i bortre där, om inte Anders Lindegard hade varit på den. Rutinerade danske målvakten med ett fint förflutet. Karasvili. Wernersson. Och Lindegard igen. Sätter han igång den här bollen. Halkar lite grann när han ska skicka ut den mot Farnerud.
ledningen som får Göteborgs försvaret att sträcka ut lite grann. Landgren. Adam Eriksson, där kan bli någonting för Helsingborg. Bollen når också hela vägen fram till Andersson. Till Moro! Ja, där fanns det möjligheten. Ja, definitivt. Jag tycker HF har gjort en riktigt, riktigt bra första halvväg hittills här och ställer till en hel del problem för HF där både Vander som är framförallt Fanrud och denna gången då Moro som skjuter över. Det är väl någonting som har kännetecknat HF att man inte riktigt har fått tag i den här målskytten. Moro är ju skicklig spelare men definitivt inte en målskytt av rang han heller. Det blir intressant när Karasvili som har 6 assist under årets spel står vid de fasta situationerna. Lindegaard igen med förflutet i Manchester United och danska landslaget visar med tydlighet sin erfarenhet. Ja, definitivt. Jätteviktigt att målvakten vågar gå ut och plocka en del av den här typen av lägen. Inte bara så här vid öppet spel utan även då vid fasta situationer att man inte bara står kvar på egen linje och låter försvaret få jobba utan här kan man ta udden av väldigt mycket farliga fasta situationer genom att vara modig där om man är skicklig i luften som målvakt. Kan han trycka sig emellan? Ja, det kan han. Karasvili kommer in och Lindegaard hinner ut och räddar. Och det är en bra räddning. Men det är ett starkt spel av Karasvili som hinner smita emellan i försvaret. Ja, det får vi prov på det här omställningsspelet för Blåvitt. Det är bara Sanna den här gången som gör sig rättvänd. Och sen har vi Karasvili som så många gånger tidigare den här säsongen går iväg i djupet och hittar den här ytan mellan ytterback, inneback och så ju. Karasvili som har haft väldigt många målchanser. Borde kanske ha gjort fler mål det här året. Definitivt. Har han mer avgörande mål och även då kanske poäng. Men framförallt mer mål så är han högaktuell för att bli proffs utomlands. Karasvili hittar in till Sanna. Sanna håller in bollen och så plockas skottet av Abubakari. Wow, vilken möjlighet igen. Karasvili serverar Sanna. Ja, bra minut där av Tobias Sana. Första framspelningen den här gången då snett inåt bakåt. Karasvili kommer Abubakari i sista sekunden och räddar upp läget. Titta, han krånglar sig förbi. Ja, Svensson fäller. Det kommer bli frispark och det är en knapp meter utanför. Ja, han drar ut det lite grann. Det är en meter cirka utanför straffområdet. Ja, det är precis det här är han är bäst i serien på. Komma förbi sin motståndare, komma på inlägg. Tidigare målchansen för Karasvili som är smart i sin löpning med en fin räddning. Karasvili var det, ja. Jo, här serverar han Tobias Sanna.
som alltså i sin första start i en blåvit elva i Allsvenskan sedan juli månad 2012. Nu finns han inne i straffområdet där Karasvili måttar. Och det är inte långt ifrån det där att Söder gör mål. Ja, återigen bra leverans av Karasvili, men Söder får backa lite grann och hämta in den här bollen och kan därmed inte tekniskt utföra det och hålla ner bollen under ribban. Nej, en bra intention av Jersch. Man borde släppt ut det på Wernersson tidigare där och sen själv fyllt på jublet. Och det är inte heller första gången vi ser Sebastian Eriksson sätta stopp på spelomställning. Nej, jag tycker han har gjort en bra comeback sen han kom tillbaka till Blåvitt här. Stabil och trygg där inne centralt och gör ett bra jobb tillsammans med Erlingmark. Stopptid av första halvlek. Var tar den här bollen vägen? Jag går in till Fanerud. Och det blir hörna. Ja, Alexander Fanerud har varit inblandad i mycket. Ja, det kanske den typen av läge man minst förväntas Alexander Fornerud att vara farlig i huvudspelet. Men bra nick i tårt läge. Med minuter kvar cirka av stopptid, första halvlek. Svensson lägger upp bollen. Granqvist, Liverstam finns inne i straffområdet. Kommer rycket, vart kommer bollen landa? Nu går mot Wendersson och det är nyhörna. Då är det Fanerud som springer för att ta hand om hörnan. Söker sig bort hela vägen till Svensson. Då får bollen in då och det är ny hörna, tredje rad då för Helsingborg. Måste spetsa kvaliteten på hörnorna när de får möjligheten. Ja, för det finns en del riktigt bra huvudspelare där inne. Absolut, och en av dem är Liverstam och där kommer skottet i mål! Returen ger 1-0 för Helsingborg! Svenssons fjärde mål. De spetsade kvaliteten. Ja, en bra hörna och just det här med stora fysiska spelare som gör det tuffa nästis. Bollen går ut i ett andra bollspel där Max Svensson är jätteskicklig. Ofta på dyker upp i rätt läge och avslutet är också av riktigt hög kaliber. Han slog igenom verkligen i fjol under Superettan. Och han är matchens enda målskytt, Max Svensson. Vi kommer att höra mer om honom när vi vänder till Simor för ännu mer intervjuer och snack om den här matchen. Men Max Svensson, 1-0 till slut. Hur upplevde du målet?
Nej, det kommer. Vi har två hörnor i rad. Alex slår dem lite långt och det blir en duell mellan Liver och målvakten där. Den dipper ner, så det är bara att försöka få ett bra avslut på den. Vad är känslan? Ni var lite tillbakapressade nu sista kvarten. Jag tycker egentligen det har varit en jämn match. Det har varit böljande åt båda hållen. Kanske inte sett mycket farliga målchanser, men helt okej från båda håll. Hur viktigt är det att ni får den här ledningen? Det är såklart jätteskönt precis i slutet av första halvlek att kunna gå in med en ledning i halvlek och sen försöka spela på det igen. Stort tack. Tack. Hosham Ayesh, vad säger du om första halvlek? Tycker vi har, alltså, vi har bra kontroll tycker jag. De skapar lite läger och sådär. Men jag tycker vi gör det bra första halvlek, men det här målet på slutet är jobbigt. Ja, hur upplevde du det? Jag fick ju tre för hörnen där i rad. Jag tror... Då, alltså, vi måste ju få bort bollen, det är så enkelt det är ju. Speciellt när det är två minuter kvar av halvveckan. Så det är väldigt viktigt att man måste hålla sådana där ställningar. Innan det kändes som att ni hade kvart 20 minuter, ni belägrade deras mål och du hade lite lekstuga då och då. Hur kände du? Jo, men det kändes skitbra. Vi hade kontroll, vi spelade väldigt bra fotboll. Vi kom till halvchanser där med Giorgio också, så vi kommer igen. Ja, vad ska ni vässa till andra? Hålla mer i boll, var mer lugna och vi måste vilja hålla i boll också och så kommer det komma. Stort tack. Tack så mycket. Hosam Ayesh hos Olof Lund och dessförinnan Max Svensson, målskytten, Helsingborgs sent ledningsmål. Djurgården just nu serieledare efter 2-0, tidigt ledningsmål i matchen, sen också 2-0 mot AFC Eskilstuna och 3-0 för Elfsborg inom ramen för första hälften av den första halvleken mot Östersund. Max Svensson precis bakom oss, 1-0, det sista som händer i halvleken i princip. Snacka om ett tungt mål för båda lagen, positivt för ett, negativt för andra. Ja, det kan man säga. De hade lite tryck och man såg, det kändes som att de väntade in slutsignalen för tidigt IFK Göteborg, medan Helsingborg gick före. Och det känns alltid tungt att släppa in fasta, men speciellt när det är lite kvar och returboll. Det är de två utanför som måste jobba hårdare på de sakerna. Så att, bra gjort av Max Svensson att hitta först och sätta dit det, men ja, jag tycker Helsingborg har varit bättre för Charlie faktiskt. Han har ju målskyttens kvalitet, Max Svensson. Hur är det med IFK Göteborgs anfallsspel i matchen? Ja, det här som är så roligt när man hör Ayers prata nu. Vi har kontroll. Det är precis det som jag tycker att det har varit problemet för IFK Göteborg. Man spelar för långsamt. IFK Göteborg för mig förut har varit fart och lite fläkt och man vet vad man ska göra. Nu tycker man att man har fått in lite bättre fotbollsspelare. Nu ska man helt plötsligt ha kontroll. Nu ska man spela långsamt och så vidare. Jag säger, här för några liksom matcher sedan, då hade man slagit in den här bollen och varit fullt med folk i straffområdet. Istället nu vill man visa att vi är bra lag, vi kan spela, vi är tillbaka till att vi kan passa mycket. Och så börjar det stå om hela tiden. Inget svårt för Helsingborg överhuvudtaget. Utan man får bara flytta upp hela tiden och pressa IFK Göteborg bakåt. Och så utav det här halv ändå anfallsläget där man hade ett inläggsläge, så kommer det sluta med att det blir egentligen ingenting av någonting. Och det var de sista, tycker jag, 5-7 minuterna. Då steppade IFK Göteborg upp. Då gjorde man som man gjorde förut. Då var det fart och fläkt. Då var det bättre anfallsspel på en gång. Men de första 35 minuterna ungefär, alldeles för långsamt. Ni ser, det blir liksom ingenting. Jag vet inte vad de letar efter riktigt. Det var mycket bättre på slutet när det var mer rakt och tydligt vad man ville göra. Det betyder inte att man spelar några långa bollar. Det betyder inte att man gör någonting. Men man vill slå igenom lagdelar och man är beredd att vara inne i boxen. Det var ingenting av det 35 minuter, utan det var bara att spela runt egentligen. Vad är ett rakare spel? Det, för mig ett rakare spel är att man försöker gå mot mål så fort som möjligt, naturligtvis. Och ibland så stänger motståndarna om, så då börjar man börja om såklart. Men när man har slagit igenom en lagdel så vill jag inte att man spelar tillbaka sen igen. För då kommer de på rätt sida och det är väldigt svårt att göra mål i fotboll, det vet vi om. Och speciellt om de får vara på rätt sida. Så ett genomspel, då vill man att man går framåt och mycket tydligare. Sätt ut bollen på Ayers som de har gjort några gånger. Men då ska han piska in dem och inte bara vänta och börja om igen och så vänder man. För då blir det ganska lätt för Helsingborg. Förutom sista 5-7 minuterna, då var Helsingborg väldigt, väldigt illa ute. För då var det rakt spel. Innan det, rätt så sömnigt från IFK Göteborg. Och Georgi Karashvili hade bästa chansen för IFK när han tvingade Helsingborgs Lindegård till en vass räddning. Och så Max Svensson då, som gjorde första halvlekens enda mål på tilläggstid i vad som egentligen var 47 minuter. Helsingborg 1 och IFK Göteborg 0. Så har det sett ut på Olympia när Helsingborg och IFK Göteborg har bjudit på 1-0 för hemmalaget efter den första halvleken. Ett sent mål. Det här är tidigare hämtat. Det är första målchansen i matchen och Anestis tvingas till en vass räddning. Ja, jättefint anfall där Adam Eriksson hittar in till Farnerud som tar emot den perfekt.
halka lite, gnällde på domaren att han tyckte att han höll han i tröjan. Det måste han ta i det här straffområdet, det blir ofta tufft. IFK Göteborg med fart på slutet och ser man det blir livsfarligt på en gång. Det är jätteräddning. Så är det. Det är alltså Karasvili som är snabb och han får också iväg ett vasst avslut. Ja, jättebra. Det tar lite på backen som gör att han räddar den där, tror jag. Men att det var mer fart och det var bättre utan IFK Göteborg sista 5-7 minuterna. Och så en trippelhörna faktiskt i slutet på tilläggstiden i den första halvleken. Och Anestis får inte undan bollen bättre än att Max Svensson får trycka till och det gör han. Mycket vass. Ja, jättebra. Trycker ner bollen som du säger precis för att inte skjuta över och sen hoppas att det blir en snabb studs eller någonting i gräset. Och då precis vad som hände. IFK Göteborg ryckte upp sig som sagt, men jag tycker att Helsingborg, annars det är Helsingborgs halvlek. Man var väldigt bra här hemma. IFK Göteborg kan bättre, det såg vi. När de satte fart, då hände inte Helsingborg med. Så det gäller för dem att prata om nu. Upp med tempot, upp med farten. Så jag tror så här. De sista 5-7 minuterna kommer man prata om och så att man släppte in 1-0, det är klart att det är inte bra, men det kommer också vara ett annat IFK Göteborg vi får se med lite snabbare spel, då kommer de vara livsfarliga. Helsingborg leder matchen, förutom målet, vad har de gjort bra? Ja, Helsingborg, de, alltid när vi är här och tittar så tycker jag de gör bra matcher mot Malmö FF senast och så vidare. Men framförallt deras pressspel, de har läst IFK Göteborg vad de ska göra. De går upp med 4 spelare, så mot IFK Göteborg egentligen 4-5 spelare. Jagar livet ur dem som gör att IFK Göteborg får slå mycket långa bollar efter att de har haft pressen så att säga. IFK Göteborg är ändå bra, de försöker leta och ibland har de kommit igenom, det var jättebra. Men oftast har det blivit lite så här att det har blivit lite för lätt för Helsingborg att vinna. Och när Helsingborg är så här bra, då är det också nära till mål när de vinner bollarna. Vilket gör att det blir på något sätt lite enklare för dem att känna att det är en bra känsla i laget. Så att Helsingborg har fått till sitt pressspel på ett bra sätt. IFK Göteborg, ja, alltså, som jag sa, jättestor skillnad sista 5-7 minuterna, då tycker jag de är jättebra, då sätter de fart. Innan där lite för mycket bara rulla runt, sätta upp Ayers på kanten. Det var lite mer fart, man fick in Karasvili i löpningarna och så kom grejerna. Då är de farliga för Göteborg. Så att upp med tempot blåvitt så kommer de kunna vända den här matchen. Två stycken nyförvärv i IFK Göteborg drar till sig extra intresse. Inhoppade senast mot Falkenberg för sina första matcher i den här svängen för klubben i Tobias Sannas del och för Hossam Ayers då, ny från Östersund, gör han sin första start. Ja, ganska pigg. Han har fått lite övertag på Adam Eriksson. Adam är ju nära honom hela tiden så, men det känns ändå som att de var tvungna att göra mycket frisparkar och att det var nära. Men Ayers ska utnyttja sin fart, det är då den är som bäst. Inte vänta in för mycket utan sådär, växla tempo och sen in med bollarna hela tiden. Då kommer det vara livsfarligt. Hur är Tobias Sanna tycker du? Han har inte riktigt hittat in i sin roll. I mycket tycker jag på grund av att det går lite för långsamt. När han är inblandad i grejer då händer det saker och han har ju det här steget och lite den här snabbheten med bollen och så vidare. Så in med bollar på fötter på honom och titta den passningen, det är jättefin rakt igenom där. Så man måste hitta honom snabbare och det är där jag menar med lite mer rakare. Hitta honom som tia och han får vända upp därifrån för då kommer löpningarna komma och då blir IFK Göteborg jättefarliga. Paus alltså på Olympia för 1-0 Helsingborg. När vi kommer tillbaka på Sportkanalen laddar vi för den andra halvleken som då är precis runt hörnet. Tittar ni på C-more så får ni se målen från de övriga matcherna. Just nu Djurgården i serieledning efter tydliga 2-0 mot AFC. Vilken målgest. Den där frivålt. Det såg ut som du och jag förut. Skulle sett när vi gick här från andra sidan kärnan upp hit. Vi fick ju ta paus efter trappklättringen. Det var imponerande vighet hos Djurgårdsspelarna. Ska vi titta på hur det sett ut då när Tele2 Arena öppnade? Så han, publiken knappt sätta sig till rätta förrän det var 1-0 Djurgården. Och Mohamed Bouyatouraye är det som alltså gör det där ledningsmålet. Och så följs då det utav han och Chilufyas. Ja, det där är handstående, ja. Och den är vass alltså. Ett fast situation. Undrar vem som är du och undrar vem som är jag. Nej, men det är ju liksom, det där är skyttekungen i Djurgården, han som ska göra målet. Det är lite slappt av avsikt kan jag tycka. Det visar en styrning på första, det är en touch bakåt, men måste ha markering på honom. Marcus Danielsson får ju mängder med beröm av många. Nu har han målskytt också på det där sättet med pannan. Ja, han är inne i zonen. Han är så otroligt bra, Lasse. Att han leker fotboll nu och han är liksom 18 år och alla andra är 12 år känns det som. Han leker offensivt som defensivt. Han är den perfekta spelaren just nu för att han gör precis som han vill egentligen. Så fort det kommer svårigheter, han bara läser av och tar bollen och spelar.
Ja, vilket självförtroende han har. Det är jättekul att se han. Alltså. Och Djurgården är ju serieledning nu. Det är en halvlek kvar mot AFC förvisso. Sen de kommande två matcherna efter den idag har Djurgården alltså en dundermatch. Ja, och samtidigt Simon Olsson tar fram. Alltså, så att, men nej, det är jättebra träff. Det är jättebra träff. Ja, visst går den i mitten, men det är rätt hård. Kolla på den. Ska han ta den där, tycker du, Ali Keita? Ja, kanske. Sen är det här Östersunds försvarsspelet som gör att det rikoschetterar och Per Frick kan få tillbaka bollen här alldeles strax för att göra, ja, frågan är när, där, för att göra 2-0. Ja, Elfsborg har fått en perfekt start på den här matchen. Var lite kritiserade, inte få resultaten. Så får så här snabba tre mål. Det är klart att de kommer kunna spela ut på ett bra sätt. Östersund blir inte riktigt klok på dem. Titta vad de gör riktigt. Det ser inte bra ut försvarsmässigt i alla fall, det kan man säga. Och, nej, de har tappat fart verkligen Östersund. Det här vill, för dem är det nästan att det får hoppas att matchen slutar nu, att det stängs av. Men ja, vi får se. De har ju en del poäng på kontot Östersund och det kan ju vara bra då om formen är som den tycks vara nu. Elfsborg har vi satt frågetecken för mest hela tiden den här säsongen. Det var stå 3-0 efter 45 minuter fotboll, oaktat vad. Nej, men de började bra på våren ju. Sen har de haft en tendens här, men Elfsborg är ju från lag 9 och neråt har de ju väldigt mycket poäng. Där är de ju tillräckligt bra för att vinna hela tiden. Det är att de måste börja vinna mot de här topplagarna för att de ska haka på ända där uppe. Men att det är ingen fara med dem på Elfsborg på det sättet. Mycket bättre i år än förra året tycker jag. Samtidigt som ja, de här matcherna där nere, där vinner man fortfarande. Men man måste steppa upp i de stora matcherna. Just nu 3 tunga poäng för Helsingborg runt kvalsträcket i Allsvenskan. IFK Göteborg ligger nämligen under. Det är Max Svensson som dyker upp och trycker bollen. Trycker ner den så att säga i gräset. Och den studsar, rikoschetterar för vad som är första halvlekens enda mål. Helsingborg leder med 1-0. Hur går det i kuppen till veckan kan vi undra. På torsdag är det dags nämligen för Helsingborg att möta Oskarshamn i svenska kuppen. 1-0 HIF efter den första. Vi ska ha en intervju strax. Jag tror att det är Poja Asbaghi som Olof Lund väntar på. Han behöver inte vänta så länge. Där är Poja här i andra halvlek strax. Först Olof! Poja Asbaghi, en smäll med underläget tätt före paus. Vad ska ni ändra på i andra halvlek? Framförallt, det fanns en period där innan målet. En 15-20 minuters period där slutet av första. Där jag tyckte att vi var bättre laget. Vi skapade chanserna. Den stora skillnaden då var att istället för att tappa boll på egen plan halva så var vi mer resoluta i djupled och istället för att åka på kontring var vi som sårade Helsingborg bakom backlinjen och fick matchen dit vi vill. Du verkade väldigt irriterad innan dess, att du var lite eldig. Ja, nej, men det var väl bara någon situation. Jag tror inte den sammanfattar hela matchen. Jag är inte nöjd med första 20, men jag är nöjd med en period där i andra innan vi åker på målet. Sen, målet är såklart inte bra. Stort tack. Tack. Halvlekens sista spark gav alltså Helsingborg ledningen med 1-0 och det som har varit lite av snackisen där vi har varit uppe i våra korridorer under halvtidsvilan har ju varit just hur länge och om orkar Helsingborg hålla sitt spel uppe. Ja, det är klart, ser man säsongen här så har man varit ganska duktiga i första halvlek framförallt just med det här pressspelet som Maxén ritade lite på i pausen. Men istället har man fallit sönder under andra här så det gäller att kunna bibehålla att man är en kompakt enhet. Och det är mycket möjligt att HF då kommer bli lägre med då, sin forwardspress framförallt. Man ligger på egen plan halva man lovligt trycker ner dem. Göteborgs ledare som vi pratade med var också inne på att den här inspirationen som, och desperationen som man ofta pratar om i sportsliga termer finns hos, har fanns i första halvlek mer hos Helsingborg än i Göteborg. Så upplevde de själva det. Jag tror att Henrik är väldigt nöjd med första halvlek. Lite som Poja var inne på slutet här på första halvlek så har lovet en 2-3 hyfsade läge. Men sett över första 45 så är nog Henrik mest nöjd såklart också då när man går in med 1-0 i paus också. Ja, nu, så han kom ju in istället för Holgersson som alltså klev av tidigt. Ett avbräck naturligtvis för Helsingborg var det.
touch av Sana. Spelar sönder på hälen på Karasvili. Men får Göteborg bollen snabbt till bollen tillbaka. Sana som hade ett par fina aktioner i slutet av första halvlek. Söder som hittar lite lucka mellan mittfält och backlinjen. Ja, framförallt har Blåvitt vågat sticka upp passningar mellan i HFs mittfält, framförallt här redan två gånger här tidigt i andra halvlek. Så att man är mer framåtlutare, man vill gå djupt lite tidigare och inte bara bakom backlinjen utan då hitta mellan utan bakom HFs mittfält och backlinjen. Söder trycks ut av Landgren som gör ett bra arbete igen. Men Söder själv bollen av ett litet passivt Helsingborg och Karasvili tar sig in och frågar om inte Abubakari kommer bli varnad. Jo, det blir han. Och det är frisparksläge som är mot Dell väldigt bra. Ja, det är bra, men det är inte fantastiskt, för det är trots allt 5-6-7 meter utanför straffområdeslinjen, så det behövs en rejäl bössa av Karasvili med bra riktning också för att det ska ställa till för Lindegård i mål. En femmannamur. Beordrad av Helsingborgs danske målvakt. Ja, det blir fyra. Karasvili. Kan han göra någonting med magi från det här avståndet? Oh, han är nära att lyckas! Men Lindegård återigen en fin räddning. Ja, riktigt, riktigt fin frispark där. Hårt slagen med bra riktning också, men paraden är inte dum där heller. Han får inte riktigt skruven tillräckligt mycket för att överlista Lindegård. Hörna kommer Karasvili då. Involverad i princip allt och han kommer bli ännu mer involverad för det är ny hörna för Göteborg. Frisparken är väldigt fin slagen. Det går lite för mycket mitt i mål. Matchen gör Anders Lindegård, målvakten i Helsingborg. Karasvili, ny hörna. En trippelhörna, senast det blev tre hörnor i rad i matchen, då gjorde Helsingborg mål. Nu har Göteborg chansen att replikera. En fin liten touch till Söder. Söder in mot Gratcha. Så finns där inne två gånger block. Tocco skjuter. Här kommer chanserna för IFK Göteborg. Ja, smart spelat av Erlingmark. På tredje spelare finner han Robin Söder. Och så snett inåt bakåt. Där Gratcha först och sen är Tocco andra gången där. Men sista går i burgaven där. Kompetente Erling Mark som trots sin relativa ungdom har vuxit ut till att bli en central spelare i IFK. Ja, definitivt fått det här förtroendet som han har behövt den här säsongen och varit en av Blåvitts absoluta nyckelspelare. Och just som du säger, mångfacetterad, lik sin pappa och kunna spela på lite olika positioner. Och bara 21 år gammal, Magnus Erling Mark hade ju den där egenskapen. Han kunde spela precis överallt.
Här ska det bli en diskussion. Är det ett? Ja, Adam Eriksson har ju ett gult kort från tidigt i matchen. Redan i andra spelminuten. Och här har du då det, här håller han och driva. Så det är återigen Ayers som gav honom så mycket bekymmer tidigt i matchen så att Poya Asbaghis Ayers fixade ett gult kort. Och jag har varit inne på det. Här är det. Då var Ekberg ute hos Poya Asbaghi och menar på att han får lugna ner sig. Men här, han håller ju tröjan. Ja, definitivt. Det är klart att en gång till så kommer Adam Eriksson definitivt åka på det röda kortet. Det är mycket möjligt att han skulle gjort det redan nu. Som du är inne på, fasthållningen, det är den typen av situationer vi vill få bort i fotbollen. Och mycket möjligt att det skulle bli ett rött kort. Han är klar han sig den här gången, men nästa gång så kommer han definitivt åka ut här. Bra spel och på gång för Göteborg. Frispark Helsingborg däremot. Den här situationen med Adam Eriksson, vi håller kvar vid den. Han har inte haft det gula kortet från första halvväg. Så han har ju fått ett gult kort här. Ja, definitivt. Det är klart att och då när du lägger ihop de två sakerna så ska det rendera rött kort. Här. IFK Göteborg rullar fin boll i öppningen av andra halvlek. Moro som var en central spelare för Helsingborg i första halvlek. Som för övrigt har fått ett nytt kontraktsförslag från Helsingborg. Ännu inte skrivit på det, men säger att han vill gärna stanna och spela i den röda tröjan hos Henrik Larsson. Max Svensson. Trots att det är ett numerärt överläge på 7-3 i straffområdet så lyckas ändå Helsingborg via Moros passning mot Max Svensson hitta en chans. Ja, smart spelat av Moro där. Det är lätt som backlinje att du blir bolltittande, faller ner i linje och sen hittar man den ytan snett till något bakåt där både framförallt Max kommer, även då Fanor låg också lite på lura på första ytan. Det fanns förhoppningar på en siffra runt 10 000. Man får nöja sig med 9. Mycket kan nog skyllas på de kraftiga regnen som kom timmarna före matchstart. Nu har det lättat och nu är det mer skön sommarkväll istället. Annars så ligger den siffran på 9 000 ungefär, det budgeterade snittet för Helsingborg den här säsongen. Gratia försöker sätta fart på Toko och Ayers. Göteborg. Ayers som utmanar igen mot Adam Eriksson.
Det är såklart någonting som Blåvitt ska göra. Sätta full fart och mata Gers med bollar här nu. Med tanke på Adam Erikssons situation där med eventuellt rött kort som ligger och skvalpar här vid nästa situation. Tocco får slå bollen mot Karashvili. Apoyas Baggi har med sitt lag hittat vägar framåt i öppningen av andra halvlek. Mittfältet igen. Avancerad brytning av Tocco. Sana vill gärna få den här bollen ut mot Ayers och får det här läget som han tycker så jättemycket om. Att utmana i fart, men så snubblar han lite grann på bollen så stannar det mesta av. Spelmodellen skulle Wernersson vara på plats. Verkar som Blåvitt förbereder ett byte med Al-Hassan Yusuf, vårens succéman, som är på väg in. Nu ska vi se vart han kan ta plats, vilken plats han tar. Här kommer en kontringschans möjligt för Moro som får med sig bollen och han är snabb nog. Men andra touchen är av mindre bra kvalitet. Att det blir jätteviktigt nu för HIF att kunna hitta de här ytorna utanför Dagacha och såklart Kalisi där vid omställningslägen när man trycker på ordentligt med båda ytterbackarna. Helsingborg som har ställt sig lägre för att försvara sin 1-0-ledning. Och det är klart, när de vinner valet på det här sättet och har snabba spelare som Moro som kan sätta fart, kan det bli obehagligt för IFK Göteborg. Ska in på det centrala mittfältet. Då är det ju en fråga om vem som kommer att flytta ut, om det är Erlingmark eller om det är Sebastian Eriksson. Ja, det är möjligt också att man plockar av Tobias Sana här. Tydligt med det hela. Och det är det sista vi också får se av Erlingmark som sprintar ut för att få ett byte och skicka in istället Al-Hassan Yusuf, som Olof var inne på, lite av vårens genombrott.
Ja, definitivt. Kom ju egentligen från ingenstans här och gjorde succé direkt där. Man minns ju den här vårmatcherna, framförallt då första matchen där mot Elfsborg när han kommer in och gör det riktigt bra. I ett kritiskt läge ska man komma ihåg också där Blåvitt stod och vacklade lite med sitt lag, sin organisation och klubben verkligen behövde den här vändningen som man fick där med Al-Hassan Youssef tillsammans då såklart med flera andra som verkligen har gjort det väldigt bra här under våren. Det kommer bli byte också på Landgren som inte kommer att spela mer, ser ut i den här matchen. Det byter snabbt. Det är tempo på det bytet från Helsingborg. Ska säga det när vi pratar om den här vårmatchen som var fin för Göteborg mot Helsingborg med 3-1. Det är bara fyra spelare om man jämför startelvan idag i Göteborg här och nu. Med det som skedde då i våras. Det är fyra spelare kvar. Ja, det är anmärkningsvärt såklart också med en taktisk disposition på laget och spelidé och tankar vad det gäller öppnande löp, spel på tredje och de här bitarna. Det är klart att det kommer också ta lite tid när man då hämtar in nya spelare. Både Sano och Ajesh är inte riktigt vana, riktigt varma i kläderna just med det sättet att arbeta. Så att vi behöver ha lite tålamod med Blåvitt här nu när man har ömsat lite skinn. En av de bästa hemmaspelarna i matchen kliver av. Och det är för en av då de nya talangerna, Amin Djigovic, som gör sin fjärde presentation i Helsingborgs A-lag. Han har 51 minuters spel på tre inhopp tidigare. Landgren, som du är inne på, har gjort en bra säsong sedan han kom in här och satt ju lite i frysboxen tidigare, men har gjort väldigt bra i stort sett varje uppträdande. Och nu kommer en ung kille in här, Henke vågar slänga in Djigovic, där född 02 tror jag till och med. Han är 17 år bara. En spelare som man tror väldigt, väldigt mycket på. Här öppnar man upp. Wernersson får passningen lite långt ifrån sig från Karasvili. Om man inkluderar stopptid så har vi halvtimman kvar att spela och det är blytunga poäng på spel och just nu ligger de i banken hos Adam Eriksson och Helsingborg. Andersson allt mer offensiv utgångspunkt. Djigovic har väldigt bra gjort första aktionen. Spela enkelt och smart. Här får han ny chans. Vinner även tredje boll. Moro. Det här kan bli någonting för Helsingborg. Adam Eriksson. Han satsar faktiskt på ett avslut. Farnerud kom i en löpning, en lång löpning på andra sidan. Men Eriksson valde ett eget avslut. Adam Eriksson har en riktigt fin vänsterbussa där och har gjort en hel del fina mål från distans tidigare, så det är inte fel att testa och just att få avslut och kunna slippa den här omställningen defensivt här. Thank you.
inspark för Mosamma Yesh. Ja, väldigt tydligt från HIF-sidan nu när man faller ner och blir lägre att man då också centrerar sitt mittfält och hellre då släpper Blåvitt på utsidan, även om de ville sticka in bollarna där centralt, så vill man komma in både med Max Svensson och Vandesson mer centralt och hellre då tillåta spela utanför och kunna hantera inläggssituationen då med Livestam och Granqvist som är stora och starka där inne när väl boll kommer. Vi har sett en stark frispark tidigare i matchen från Karasvili. Nu är det ett litet längre avstånd faktiskt. Men med det tillslaget vågar man aldrig räkna ut Karasvili. Som får väldigt mycket beröm av Poja Asbaghi för sin utveckling i det defensiva spelet, sitt agerande i pressspel. Men du har varit inne på det tidigare, kan han öka poängskörden? Så har han möjligheter att gå vidare. Ja, då är det en mångmiljonspelare som Blåvitt kan tjäna en hel del pengar på. Men som du är inne på, han har gjort en fin säsong. Och framförallt i det här nya, lite annorlunda spelet som Blåvitt har i år. Moro, sista passningen. Det fanns en öppning borta hos Max Svensson. Gratcha klickar upp, det får gå via Tocco då. Lasse Wibe är nästa drag från Poja Asbaghi. Han får lite instruktioner om hur det ska spelas. Där fanns Moro in i straffområdet. Poja Yesh har själv bollen av Adam Eriksson. Han stod stilla och var passiv. Sebastian Eriksson. Kommer Wernersson. In i straffområdet, Karasvili. Håller i och rullar in ett och det är väl Robin Söder som stöter in bollen till slut. Och det är kvitterat. Och det är hans åttonde mål den här säsongen. Och han har gjort de sex senaste för Göteborg. Ja, det är precis den här typen av anfallsspel Blåvitt vill ha. Där har man spel på tredje. Karasvili löper ner i hålet bakom HIFs backlinje och serverar Robin Söder där på bakre. Och det var mer eller mindre bara en tap-in från Robin. Jag tänker att killen har gjort de sex senaste målen. Sju av de nio senaste för Göteborg har kommit från Robin Söder. Kontringen från Henrik Larsson blir ut med Farnerud och in med Kondai Benjo istället, som har spelat i den här rollen där Farnerud har varit i matchen tidigare under säsongen. Jag tycker Benjo ser piggare och piggare ut, hittar mer och mer rätt i HIF-tröjan här. Det är klart att Farnerud vill man ha i 90 minuter, men man måste också matcha honom väldigt försiktigt här efter sin skadefrånvaro.
prestation av Andreas Granqvist. Just det här att våga driva fram bollen är han väldigt skicklig på. Utmana ett mittfält och sen kunna sticka in passningen. Byter då med Lasse Wibe in. Och då är det Karasvili som har nu 7 assist. Eller vem är det? Nej, det är Kalisic som kliver av nu. Måste jag kolla lite grann på vad som händer här. Det är Kalisic som kliver av. Ja, det måste ju vara någon typ av skadekänning. Han fick ju den här smällen i första halvlek. Ja, det där var intressant med tanke på att då flyttas väl Eriksson Sebastian ner i backlinjen. Med tanke på den... Och Erlingmark utbytt så fanns det liksom inga andra alternativ kvar. Hörna för Helsingborg. När det är 20 minuter och inkluderat stopptid kvar på Olympia. 1-0-målet kom i efterskörden av en hörna. Målskytten då nu står nu som hörnskytt. Problem igen för den grekiske målvakten som blir rätt tufft trängd. Precis som i samband med målet. Och Bergkrot ökar på till 3-0. Ja, Ayesha använder armarna menar domaren. Som helst. Andersson. Det här kan bli någonting för Göteborg. Wibe och Robin Söder kommer att få sällskap av Hossam Ayesh. Söder håller i. Ayesh. Och vart är Söder? Det är frågan man ställer sig när Göteborg anfaller. Ja, viktigt hemjobb där också av Arman Djigovic som se till att täcka upp den här ytan snett inåt bakåt. Karasvili för spelet. Här har vi Söder in i straffområdet tillsammans med Wibe. Och så är det frispark för Abubakari. Och det är gult kort dessutom. Utskickat på Al-Hassan Yusuf som får sin tredje varning. Och då missar han ju kommande match. För Göteborg. Ett avbrott där, men annars är det en väldigt böljande matchbild just nu. Det är två lag som börjar bli trötta här och ganska utdragna som lag och som enheter.
ingen match mot Kalmar för Yusuf då. Svensson, bra fart på Svensson och Benjo. Abubakari matar den här bollen som är nära både Moro och Benjo. Riktigt bra inlägg där. Benjo löper på baken, men det är Moro som får den här på första ytan. Karasvili. Och det blir väl en hörna. Jo, visst blir det. Det touchar den hemma fotbollen. Och jag känner ju det här. Tre poäng idag skulle ge, eftersom de andra lagen, topplagen, har vunnit, förutom man räknar bort AIK i omgången, så behövs det tre poäng här för att hålla nerv och kontakt. Karasvili. Och ny chans att ta sig framåt. Han skjuter Randrup rakt i huvudet. Djigovic. Han är ingen blyg 17-åring. Han har slängt in Henke där. Han har gjort ett bra innehåll på hittills. Han har viss storlek också. I sitt, inte bara liksom bollskicklig, utan han har en längd. Det kunde vi också se på till Pritza till exempel, som kom in igår för Malmö. Snyggar till siffrorna för Östersund. Finns det en matchvinnare på planen? Det är 10 minuter på sig att kliva fram. Ja, det känns som Blåvitt har tagit över här nu och kontrollerar och har en hel del bollar, utan att kanske skapa riktigt, riktigt heta målchanser, som man ett kommando i matchen på ett annat sätt, och känns tröttkörda just nu. Kommer långt, titta vad långt han kommer, han är på väg att komma helt igenom, och så är det Söder igen, och då stöter! Men Wernersson är i offside-position. Stöttar in 2-1, men det var Söder som sköt. Igen. Ja, men fint växelspelar Wernersson faktiskt är regissör bakom då, även om han då hamnade i offside-läget till slutet.
Helsingborg har ju gjort sina tre byten. Finns liksom inte mer kraft att hämta in för Henrik Larsson på bänken. Och Jasmagi har vi satt väldigt aktiv uppe vid sidlinjen. Nu söker Henrik Larsson, ganska nära Lasse Bime faktiskt, kontakt med Benio. Också hör från Axén här som påpekar att det är ett 4-5-1 vi kommer att få se från Helsingborg här nu. Men framförallt så ser vi Morgon vinna boll. Adam Eriksson, kan han rycka förbi Da Gracia? Ja, det kan han ju faktiskt göra. Och men han fick inte mycket mer betalt för det. Tobias Anna, som alltså startar i IFK Göteborg i den här tia-rollen. Och skulle vara den offensiva, kreativa spelaren bakom Robin Söder. Ja, nu ser vi att han har flyttat bak här. Ut med Erling Marcus, han har tagit bak Sanna. Det är Henrik vill åt dig att stänga framförallt den centrala ytan här och ha ett femman av mittfält som ett block framför här. För just den här inspelet vi såg precis innan när Lasse Wibe möter och så ligger redan Karajsvili centralt i plan och löper ner i djupled bakom det här spel på 3D som vi såg på mål bland annat. Precis samma läge uppstod innan här då, även om passningen från Wibe inte blev perfekt. Max Svensson är en snabb spelare. Och rivig. Stjärnan bollen. Publiken följer med. Det är den unge Max Svensson fram i aktionen. Oda! Han får iväg ett farligt avslut. Målskytten i matchen för Helsingborg. Och tvingar den grekiska målvakten till att parera till hörna. Ja, Max Svensson gör återigen en riktigt fin insats för Helsingborg. Han river åt sig boll. Tar in den i plan och är där han väldigt skicklig när han får använda sin högerfot. Blir den här läskiga studsen också precis innan bollen och fram till Anestis. Och det var hörna från höger som gav Helsingborg 1-0 i första halvleken. Sista spark genom Max Svensson. Vanderson lyfter in mot Andreas Granqvist. Och det där är ju inte långt ifrån. Det blir inspark av det hela. Det är väl rätt långt ifrån, men han får komma upp på bollen. Viktigt försvarsspelare av Tocco tror jag det är i sista läget när han faktiskt går i kropp med Andreas, för annars hade han ett fritt läge att kunna nicka in den med kraft. För att få stopp på Göteborg. Karajsvili i ett väldigt bra läge. Block från Andreas Granqvist. Ja, det kan verkligen Helsingborg hålla undan. Robin Söder in i straffområdet. Och här kommer ju 2-1! Och det är Lasse Wibe som gör målet!
strulig säsong med skador sedan han kom till IFK Göteborg. Men när inte Robin Söder gör mål, då spelar han fram till mål. Ah, jättefin återerövring också av oss. Amajek som ligger bakom passningen först i Robin Söder. Och fint, fint inlägg. Och där inne finns såklart Lasse Wiberg redo att trycka in 2-1. Och det är marginaler med den före detta allsvenska skyttekungen. Som har studsen med sig när han gör 2-1 för Göteborg. Och det blir tungt, det är bara minuten innan ordinarie speltid. Ja, det är klart, det är mardröm för HIF efter att man slitit otroligt hårt här i defensiven. Hela andra halvlek faktiskt här nu när Blåvitt har satt mer tryck och press. Kanske inte skapat några jätteheta lägen, men till slut så orkar man inte stå emot och Blåvitt får in 2-1. Helsingborg flyttar fram allting. Det är bara Liverstam kvar. Granqvist touchar. Men Söder då. Skickar bollen långt, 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 långt bort. Vad kan vi ha? 3 stopptidsminuter kanske. Abubakaris lyft är enkelt undan. Nytt lyft kommer. Den där bollen kan landa intressant. Max Svensson snett inåt bakåt. Men Karasvili är den enda som finns på plats. Oj vad det går undan för Ajers. Och så Ajers på väg framåt. Vibe vill ha bollen. Men han spelar istället till Karasvili. Som höll på att slå knut på sig själv där han ville komma till ett avslut. Han fick inte den där första touchen han behövde för att få till avslutningsläget. Det är 4 stopptidsminuter. Det är det vi har kvar för Helsingborg. Att hitta magi på Olympia. Max Svensson trycks undan av Toko. Eller kommer Göteborg klara av att hålla vändningen i hand? Byte kommer. Fast då vill man nog vänta med bytet. Eftersom det är krampkänning. Det är Jesh som har fått kramp. Då håller man bytet. Ja, och då byter man ut Hossam Ajers. Och in med Titti istället. Han har sprungit och sprungit ur Hossam Ajers från första stunden i den här matchen. Han har gjort en jättefin match såklart. Första från start också. Nytt lag, nytt sätt att spela. Lite en annorlunda roll, men har växt in i det och varit ett hot för IFK Göteborg. Här kommer att göra stor nytta. Adil Titti har 6 spelminuter på 2 tidigare inhopp. Wernersson är kylig, håller i bollen. Det är 2:30 kvar när Karasvili och Lasse Wiben. Och så lägger sig Wiben i kontakt med Wiberstam och då är det frispark i Göteborg. Oj, oj, oj. Helsingborg. Ja, det kommer bli en lång höst här för Helsingborgs IF. Men för Göteborg tvärtom, fortfarande med i racet. Den bollen är för snabbt slagen av Liderstam. Och så är det offside på Wibe. Allting framåt. För Helsingborg som bara lämnar Liverstam kvar. Där är 1:30 kvar att spela. Kan det finnas en chans kvar? Det brukar bli en chans. Ja, men då tycker jag man bör få ut bollen på kant och inte den här raka, långa bollen. För det är jättesvårt. Och även om man är 2 meter som Andreas Kratzig så är det svårt att göra något vettigt av den här typen av bollar. Här kommer i alla fall bollen fram, men så är det frispark mot Granqvist.
ta lång, lång tid för IFK Göteborg att sätta igång spelet. Och Henrik Larsson... Ja, när Helsingborg åkte ut hade de alltså en poäng mer motsvarande tabellomgång. Och då var man inne i en mörk period. Det blev bara, från de gång 17 fram, så blev det bara 10 poäng. Och man räddade ju sig kvar på något sätt i det här kvalspelet via två sena segrar i de två sista omgångarna. Det börjar, jag säger inte att det är så, men det börjar finnas likhetstecken. Ja, det är klart det kommer bli jättetufft för HF. Man har ändå Östersund hemma, man har AFC hemma. Den typen av matcher behöver man såklart vinna för att undvika kval här. Men det spetsas definitivt till där nere. De stipulerade 4 minuterna gått och Göteborg håller bollen, spelar bort bollen, spelar lugnt och tryggt. Och Ekberg, domaren, tittar på klockan, men han låter spelet gå vidare. Det kommer att finnas en sista chans att få bollen in i straffområdet. Men då måste Max Svensson skyckla in den här bollen. Oj, det Grascha med styrka. Abubakari in mot målet, men... Göteborg vill att domaren ska blåsa av. Och där gör han det också. Domare Ekberg har valt att blåsa av matchen. Göteborg var i bryggan med vände och vann. Och Robin Söder är återigen spelaren som Blåvitt får tacka via mål och assist idag. Ja, gör återigen en jättefin insats. Och just att tålamodet i andra halvlek när man vänder underläge visar ändå på en styrka, ett självförtroende och en tro på det man håller på med. Tycker att HIF är en ganska bra hemmamatch trots allt här, men ändå så går man tomhämta ur den här matchen. Varför är det så? Ja, det är jättesvårt att säga, men det är klart man blir lite passiv, men man blir lite låga i andra halvlek när man leder och man försvarar sin ledning. Och sen då när man väl åker på baklängesmål så är det svårt att ställa om igen och gå på offensiven. Här fanns en del fina omställningslägen, bland annat Mora har en del situationer där man kunde utnyttja bättre. Och mycket moralhöjare för IFK Göteborg att Vibe dessutom kommer tillbaka och är matchvinnare. Ja, definitivt. Han har suttit på bänken, varit skadad en lång period där och vilket sparkapital man har om han kan komma i form. Och dessutom då Robin Söder, vi lyfta honom inför här med hans målsnitt just nu, men framförallt också hans spelskicklighet och spelintelligens och den erfarenhet han har, han hjälper han också övriga i laget. Som till exempel Lasse Vibe som får finnas i att vara matchvinnare ännu en gång för IFK Göteborg. Ja, där måste vara skönt att få komma in och avgöra den här matchen. Ja, det är väl alltid skönt. Uddamålsseger och det är inte mycket kvar. Om det känns som att vi håller på att spela hur mycket som helst, men det var väl bara några minuter kvar. Hur upplever du målet om det känns som att du får den på dig? Ja, alltså det blir något inläggssituation och jag vill vara först på den. Sen tror jag att han touchar den. Han är först på den. Och så går den upp på mitt bröst liksom och så in. Så att, det var skönt. Vad hade du fått för instruktioner när du hoppade in? Jag mål. Och det gjorde du? Eller hur? Det är bara att säga så. Hur har du varit lite skadad, lite bänkad? Inte blivit kanske den återkomst som du hade hoppats på? Ja, alltså... bänkad är naturligt och full av skadan. Jag har inte startat 2 matcher än och lyckats fullföra. Inte ens liksom, 70 minuter och sen spela kanske 60 matchen efter. Jag har blivit skadad andra matchen varje gång. Och då är det ju inte lätt liksom. Men ändå så tycker jag har lyckats påverka mycket både på och utanför plan. Men jag måste ju få upp minuterna liksom. Jag kan inte hålla på och spela 20 minuter och ha de förväntningar på mig liksom. När du vände tillbaka till Blåvitt så var det ett Blåvitt med frågetecken. Sen har ju de gjort en stark säsong. Vad ser du för potential i detta Blåvitt? Ja, det var väl inte en Blåvitt med frågetecken utan det var väl upplöts. Alltså tecken att ja, de kommer väl åka ur eller liksom kanske klara sig kvar. Sen har vi fått upp nivån på ett bra sätt. Vi har 2 grymma tränare som jag gillar att jobba med. Så att de ligger bakom mycket tycker jag. Ja, vad ser du för potential resten av säsongen? Ni tar 3 poäng, ni hakar på dem. Ligger lite bakom de riktiga topplagen. Ja, man kan väl säga så här. Vi har ju sålt några stycken och sen har vi ju värvat också. Men vi har väl för tiden 2 mittbackar. Det finns väl vissa andra lag som ligger både över oss och under oss som har 4 med hög nivå. Liksom, så att vi är jättetunna fortfarande. Men jag tycker att vi ska inte gömma oss bakom det utan vi ska hocka på de lagen så får vi se hur långt det räcker. Stort tack. Detsamma.
Lasse Wibe efter IFK Göteborgs seger med 2-1. Övriga slutresultat: Djurgården nya serieledare 3-0 mot AFC Eskilstuna i Stockholm, och Elfsborg Östersund slutade 4-1 till slut. Helsingborg kvar i tydlig närhet av kvalsträcket. IFK Göteborg närmar sig att kunna vara med och sniffa lite på Europaplatser. Vi fortsätter alldeles strax på Sportkanalen också, men först en reklamsnutt där medan vi väntar på Henrik Larsson i Simon. Alexander, Helsingborg hade 1-0 i paus. IFK Göteborg vänder i den andra halvleken. Notorisk är alltid målskytten Robin Söder och den blåvita dansken Lasse Wibe. Ja, nej men vi sa ju där 5-7 minuter i slutet av första, då skruvar de upp tempot. Från minut 1 i andra halvlek så är det blåvitt som vi har vant oss med. Mycket snabbare spel, mer löpningar, mer tryck hela tiden gjorde att Helsingborg blev tröttare och tröttare, trycktes längre och längre ner. Och det kändes hela tiden som att det var livsfarligt när blåvitt kom. Och till slut så har de den där kvaliteten när Söder spelar fram Wibe. Jag menar, tänk när Wibe blir frisk också. Det är ju, de har skaffat sig otroligt mycket bra offensiva spelare. Det som var skillnaden var tempot. Det var mycket, mycket rakare, snabbare i andra halvlek. Det är blåvitt som sagt vi har sett nu med mer rörlighet och mer löpningar, mer alternativspel på tredje. Jätteimponerad av Göteborgs andra halvlek. Och det är klart, när vi går in i sista tredjedelen av serien från 21 och vidare, så är det klart att det är en extra krydda att storklubben IFK Göteborg har ordning i leden och är med där i alla fall i draget. Absolut. Det är ju sådana som ingen räknar med, så de står ju här och skrattar, och bara för varje match som går så blir de farligare och farligare. Och liksom, de har ju många matcher vunnit på slutet också, haft den kvaliteten att man kan göra det. Och som sagt, nu har de köpt till så mycket bra offensiva spelare, och försvarsspelet har ju alltid varit bra egentligen. Så att de är farliga, det är svårt att slå blåvitt samtidigt som de har de här kvaliteterna. Så att sådana här sena mål, det brukar ge väldigt mycket positivt också. Och på andra sidan då, såklart rejält tungt för Helsingborg som har 1-0 efter 45. Tycks kunna hålla 1-1. Frågan åker Unger och Erik, man var inne på det i kommenteringen. Hur länge ska de åka stå emot? Och så förlorar de sent in i 88. Ja, alltså, de gör en jättebra första halvlek. Men andra så är de faktiskt mycket sämre än blåvitt. Blåvitt är mycket bättre och har högre tempo, trycker och trycker och trycker. Och de har inte riktigt någon... De får inte fast något spel här Helsingborg, utan det blir hela tiden upp med bollen bara, så kommer blåvitt igen. Upp med bollen, så de måste bli bättre på att få fast bollen i så fall. Och titta på den där tabellen, där det är alltså 2 poäng som skiljer till Falkenberg på kvalplats. Det kan bli en rysarhöst här på Olympia. Ja, det blir det. Man tänker ju att man tar in 7 nya spelare, förvisso 2 målvakter, men att bara en startar, det är klart, det är ju sådär. Och samtidigt då, det är tungt att vara så här bra som de tycker ändå att de är, och sen så räcker det inte ändå. Det är det som är problemet ofta som man är i botten. Man gör bra prestationer, men när man får inga poäng, då blir det tungt. Och det är flera lag där nere nu som har haft en sån här tendens, Sirius bland annat också. Bra prestationer, inga poäng. Det där är tufft. Så de här matcherna hemma mot de här liksom lagen runt omkring måste man vinna för att man ska kunna komma ifrån det där. Då. Så att, ja, de har ett berg att bestiga här, Helsingborg. Och för bottenstriden är ju Magnus Perssons och Kalmar FFs besked på Friends Arena mot AIK. Det är dynamit i den delen av tabellen. Den trean visar att Kalmar har en helt annan resa eventuellt sista tredjedelen. Ja, de ska få självförtroende genom att vinna mot svenska mästarna borta. På det sättet också gör ju såklart att de nya spelarna som kommer in får ge energi, och Magnus och de får ett bättre alternativ att gå i djupled och bli tuffare framåt. Det gör ju att Kalmar känner att de får luft nu, så att Sundsvall, stackars Sundsvall, säger jag. Ser ni mellan oss här, där ute, det är August Erlingmark som har någon egen klack med sig, nämligen hela den blåvita som sjöng till utbyte Erlingmark i den här matchen. Vi konstaterar alltså också att Djurgården besegrade AFC med 3-0 inför över 13 000 åskådare på Tele2 Arena, och att Elfsborg vann inför dryga 4 000 mot Östersund med 4-1. Och vi upprepar att vi söndag den 25 augusti har Malmö FF Djurgården som den hetaste matchen i serien hittills. Sen kommer den att avlösas av flera och flera och flera längs resan. Poja Asbaghi ska vara på väg till vår studio. Henrik Larsson ska vara på väg till Olof Lunds intervjumikrofon. Och Alik och jag är på väg att stanna kvar. Alldeles strax mer härifrån.
Så här blev det när IFK Göteborgs Lasse Wibe, ja, han fick faktiskt rensningen eller försöken till att bryta ska jag säga på sig, och det räckte för att för en gång skulle inte Robin Söder skulle bli matchvinnare, men han var ändå den som spelade fram till avgörandet. Seger för IFK Göteborg. Serie A börjar i helgen. Juventus besöker Parma. Mästarna Juventus jagar sin nästa inteckning i Scudetton i Serie A. Ni vet ju att Serie A, La Liga och MLS i USA numera finns hos oss här på C-more. Ja, vi tittar väl på hur det gick till. Det tycker jag. Tre mål har vi bjudit på från Olympia, 9094. Det var lite motflykt för arrangörerna att det kom så mycket regn bara timmen före match. Det var en rejäl skur, ni vet hur det är. Den här räddningen får Anestis göra på en chans för IFK Göteborg i den direkta matchöppningen. Eller för Helsingborg, förlåt. Han får nu en jättefin mottagning, men blir lite dragen i tröjan och lite hållen som inte riktigt rent träff. Men ja, ingen straff. IFK Göteborgs egentligen enda riktiga chans i den första halvleken. Georgi Karashvili testar Lindegård. Men där börjar man helt plötsligt spela djupled med den farten vi har vant oss att se IFK Göteborg. Och där kändes det som nu är de på gång. Men så kom de här på slutet då. I form av en trippelhörna. Anestis får inte undan bollen ordentligt. Och Max Svensson trycker ner bollen. Och den studsen går via spelare 1-0 Helsingborg. Ja, han var pigg Max Svensson hela vägen. Och här är han påpassigt på en boll som dimper ner. Liksom trycker ner den för att verkligen inte ska skjuta över. Och det blir extra studs också i med vattningen där. Så att jättefint mål. Det var där rasten kom. Fin räddning här av Lindegård på en fin frispark också. En kalasräddning. Frisparken Karashvili. Ja, alltså den är så hård den där. Man tyckte inte att det var så mycket från början. Men man ser när han sätter upp handen. Den flyger upp många rader alltså. Ja, näven får iväg. Ja. Och sen så är det Robin Söder. Karashvili, den där dragningen är ju fin. Och Söder på bortre. Ja, det är ju bara i princip att stå kvar. Ja, det är en jättefint målspel på tredje som de jobbar mycket med. Och passar in den där bollen så det är bara för Söder att sätta dit den. Men man ska vara där också, som han är nu. Han är ju stekhet alltså. Gjort de sex senaste blåvitt målen där just i det här läget. Och Erik Edman och Åke Unge var inne på det i kommenteringen. Hur länge ska Helsingborgs försvaret orka stå emot? Svaret var 88:e minuten. Ett försök till rensning, en studs och så Lasse Wibe segerskytt. Ja, dåligt bolltapp av Helsingborg. Försöker vara lite konstigt utanför, tappa den. IFK Göteborg vinner snabbt tillbaka den och sen så har de ju den kvaliteten. Söder tittar upp och ser Wibe på första, lägger in den. Ni undrar, när kommer Henrik Larsson till Olof Lund? Svaret är nu. Henrik Larsson, tung förlust i slutminuterna. Vad känner du går snett? Nej, men det är klart som du säger att det är en sur förlust att få så här sent. Jag tycker att vi kan undvika deras 1-1 mål. Tvåan försöker Anders glidtackla och slå den lite oturligt in via Wibe där, va? Så att det är klart att det är väldigt, väldigt surt. Men sen samtidigt så vi har inte tid att tycka synd om oss själva, utan nu är det liksom upp med hakorna ovanför vattenytan och titta på nästa match och se vad vi kan göra där. Det är allt vi kan göra. Det här är spelat, de här poängen är tappade. Nu gäller det bara att gå vidare. Det känns som att IFK Göteborg kanske hade lite fler alternativ på bänken än vad du har. Och om man säger att kvalitet, Wibe kommer in och liknande. Hur känns det att inte kunna påverka så mycket av matchbilden? Nej, men jag tycker att tittar du på stora hela matchen så tycker jag det är en väldigt jämn match. Jag tycker att vi stora delar har mycket boll och vi skapar en hel del. Jag tycker att vi gör en väldigt, väldigt bra match. Vi matchar ett lag som har en hyfsad form som ligger betydligt högre upp i tabellen än vad vi gör. Va? Så att, jag håller fast vid att jag tycker att vi gör en bra match. Det lite enkla missar vi gör i samband med deras 1-1 framförallt tycker jag, där vi säljer oss lite billigt. Ja, i den händelsen, landslagskapten Andreas Granqvist ifrågasatte, det är han som på något sätt upphäver offsiden. Hur ser du på hans insats? Ja, han upphäver och säger det, men han letar ju samtidigt för att det ska komma ett instick. Och sen så är det annat som går fel också. Men det är ju klart att det ju alltid kommer att vara ett stort fokus på en svensk landslagskapten. Men som jag har sagt tidigare att han är min kapten och han är Sveriges landslagskapten. Du har varit i den här situationen tidigare just med HF 3 år, sen drogs in i samma bottenstrid. Hur gör man för att på något sätt gjuta, ja, få lite moral i spelarna och vända på det här?
Nej, men jag tycker att vi spelarna visar stor moral här ute idag. Jobbar stenhårt, viker aldrig ner sig egentligen, försöker in i det sista. Vi har ett bra spel och jag tror att det kommer bli en av nycklarna för att lösa det här. Jag tror att det är viktigt att vi vågar fortsätta spela och ha vårt eget spel både på egen planhalva men framförallt inne på motståndarnas planhalva, och förhoppningsvis kan vi såra dem där. Stort tack! Tack! Henrik Larsson där, här står Poja Asbaghi som ni ser. Vi går från HIF-tränaren till IFK Diton. Grattis till segern! Tack så mycket! Kan du förklara vad som hände här? Ja. Varför vann ni? Ni var bra i andra halvlek. Vi var jättebra i andra halvlek. Jag tycker egentligen den sämsta perioden är väl inledningen av matchen. Jag tycker vi har lite problem framförallt med Moro som gör jättejobbet för våra mittbackar. Han löper djupled, vi får dit pressen men vi kan inte riktigt kontrollera honom. Dessutom har vi en hel del bolltapp i första. Jag tycker den största skillnaden i första halvlek är att Georgie första 25 tappar en del bollar, så får de kontra, och sista 20 av första halvlek så är han bäst istället och tar riktigt bra djupledslöpningar, och sen får vi matchen dit vi vill. Och i andra tyckte jag att vi som lag kontrollerar matchbilden precis som vi vill. Vi, självklart åker vi på någon kontring sådär, men vi kontrollerar andra halvlek. Det är vi som dikterar tempot, det är vi som bestämmer vart vi kan tappa boll för att sen återerövra. Och vi skapar tillräckligt många chanser för att vinna matchen. Det är en av de mest nöjda halvlekarna. Det är en av de halvlekar som jag är mest nöjd med i år. I konkurrens med? Nej, svårt att se. Vi har haft många bra halvlekar, det är klart. Men det här är en av de där uppe topp. Ja, jag var kritisk till början av matchen. Det var långsamt i IFK-spel. Så här, spela, börja om. Det där som man känner, kom igen, spela det här så blir det som ni har gjort det här hela våren och där, skämt bort oss med den här farten. Och sista 5-7 minuterna, då skapar ni ju 2-3 riktigt bra målchanser i första halvlek då. Och då sa vi lite så här att andra halvlek, nu kommer de höja upp tempot, helt säker på. Så här 1-0 mål är inte säkert att det betyder så mycket. Och direkt så ser man starten på halvleken. Spelar den i djupled, tappar den, men vinner tillbaks bollen igen. Det här aggressiva blåvitt som vi har vant oss och sett nu, som är liksom fysiska, som löper och sätter press, in med mycket folk igen, som jag tycker att ni har haft mycket folk i boxen ofta. Tappa boll, fram igen och stöt hela tiden för att skaffa en ny boll. Vinner tillbaka igen. Alltså det här man såg, att ni satte klorna i dem på en gång. Lite som slutet av första, men sen blev det nästan hela andra halvlek så. Och just farten, det här med genomspelet som jag säger. När ni spelar genom lagdelarna som ni har varit så bra på. Det är inte den här långa bollen vi pratar om, utan det är farten i passningen som gör att ni kommer till mycket saker. Och till målet här är ju fantastiskt fint mål. Får upp vänsterbacken och har mycket folk där inne, och sen det här spel på tredje. Grymt, och sen den kvaliteten som ni har där. Men det beror ju på att ni spelar mycket fortare tycker jag än vad ni gjorde i början av matchen. Håller med. Och vi fick fler vändningar från vårt mittfält. Det tycker jag är de flesta vändningarna. I första halvlek skedde för mycket från backlinjen. Jag tycker inte det var för att det var så tajt på mitt. Jag tyckte det var vi som värderade och positionerade oss ganska dåligt. Det fanns ytor. Men jag tycker att vi gjorde det på ett bättre sätt i andra. Och precis som du säger, jag menar, om man ser på de här klippen som visades nyss. Vi tappar bollen där också, men det är vi som bestämmer vart vi tappar bollen och vinner tillbaka den. I första så var det inte vi som riktigt bestämde vart vi tappar bollen. Och då fick Helsingborg mer ytor än vad de skulle. Ni började säsongen innan den kom igång med mycket frågetecken från omgivningen. Och sen kom Benjamin Nygren, eran mer eller mindre, den bara visslar förbi, för nu är han borta, in med stålar på kontot, iväg med Starfelt. Ni får rekryteringar som Hossam Hayesh, som Tobias Sana. Vart är ni på väg? Ja, men det är en bra fråga. Framförallt vart vi är på väg, det är att hitta varandra. Vi kommer från, om man tittar på vår match mot Helsingborg där vi vann, så hade vi 4 spelare kvar från den startelvan som startade idag. Det betyder att det är 7 andra spelare. Även om några av dem har varit med i truppen så är det också några helt nya i truppen. Så att först och främst måste man hitta tillbaka till det som du är inne på, det som har gjort oss bra under våren, innan man tar steget vidare tillsammans med de här. Och vad är det framförallt vi har varit nöjda med under våren? Det har varit det hårda jobbet, det har varit att vi har varit riktigt bra i pressspelet och sen kombinerat med fart när vi vinner boll. Och jag tycker om man tittar på Hossam och Sana idag, vi vet, alla i Sverige som har följt dem vet att det är bra spelare offensivt. Det är ingen tvekan vad de kan göra, det är bara att titta. Men just att de kommer in kollektivt tillsammans med de andra, bidrar till det här pressspelet, vinner andra boll. Jag är sjukt imponerad över hur snabbt de har akklimatiserat sig. Jag tror att de vill ha dig till presskonferensen. Vi är glada att du kom hit. Tack så mycket, Poja Asbaghi, och lycka till. Grattis. Och grattis till segern. Jag tar mikrofonen, det är inte dåligt att ha 2 mickar. Sportkanalen, tack för att ni tittade. IFK Göteborg vände i den andra halvleken och besegrade Helsingborg med 2-1. I C-more kommer Olof Lund tillbaka till studion och berättar vad han har för uppfattning om den här matchen också.
Och dessutom de övriga matcherna. Djurgården är nya serieledare. Elfsborg slog Östersund med 4-1 och det är Malmö-Djurgården om en vecka. Söndag 25 Malmö-Djurgården. Vilken match! Match, match, match. Och så här är det början. Välkomna på Simor här. Du som har varit nere i kulverten där, hur tungt är det i Helsingborgssidan? Ja, det är väldigt tungt. Mm. För det är klart att ett lag som har den här känningen i tabellen, att då ha 1-0 på hemmaplan och tappa. Vi pratar ju mycket med IF Göteborg här och deras vändning, men det är klart att det är tufft. Ja, men det, när man är i botten så... Alltså... De gör en jättebra första halvlek. Och Helsingborg hemma har gjort många bra hemmamatcher mot Malmö FF här. Men det blir inga poäng. Det tar mycket, mycket hårdare än om man till exempel bara... Ja, vi har varit överåkta idag, vi får ta nya tag och så. Men när man känner att man är ganska nära någonting och så tappar man det. Och sen när man släpper in 2-1 så där sent. Det tar så styggt hela tiden. Och det blir jobbigt att stå där och prata om en prestation som är ganska bra. Vi ska ta nästa steg från det här, vi bygger vidare. När poängerna inte kommer. Och det är så här, hur mycket man vill säga till spelarna, titta inte i tabellen. Så gör de det. Och de ser nu, Kalmar vann. Hur är det för de andra? Ja, skönt, de förlorar. Men man måste börja titta på sin egen också. Man måste börja vinna de här matcherna som man ska vinna. Och trycket är enormt på Helsingborg nu. Ja, det som ändå slår en är ju liksom när man ser kvaliteten som... IF Göteborg kan sätta in på plan jämfört med Helsingborg utan liksom det är olika nivå helt enkelt. Ja, men Alhassan, Josef Alhassan, Lasse Vibe, jag menar kommer in, ja, Helsingborg är knappt en kvalitet på alla spelare när de startar, så att det är ju en väldigt tuff uppförsbacke. Och sen är det klart att det finns ju nog någon slags déjà vu-känsla för en del som minns 2016 där det börjar trilla neråt och börjar gå dåligt, så att den här matchen 30 augusti, Östersund hemma, för Östersund är ju ännu mer fritt fall än Helsingborg. Det kan ju bli en räddningsplanka att man känner att man liksom faktiskt kan vinna den matchen. Vi har ju pratat en del om Andreas Granqvist. Det beror ju på att det är den svenska lagkaptenen. Sverige står inför viktiga kvalmatcher mot Färöarna borta 5 september och